for ditt ansikte. Omständigheter. Amen. Woo!
escapar a prisa de mí. Y al escapar a prisa de mí. Yo escapar a prisa de Io ho scappato a prisa te, io ho scappato a prisa te, io ho scappato a prisa te, io ho scappato a prisa te. Io ho scappato a prisa te. Så underbar din kärlek emot mig.
fångat min blick. Jag får se dina under på nytt. Och ingen är så underbar som du. Du rört vid mitt hjärta, du fångat min blick. Jag får se dina under på nytt. Och ingen är så underbar som du, Jesus. Fångat min blick. Jag får se dina under på nytt. Och ingen är så underbar som du, min Jesus. Du rört vid mitt hjärta, du fångat min blick. Jag får se dina under på nytt. Och ingen är så underbar som du.
of you, Jesus. Forever.
Välkommen helige ande. Vi är här för att höra från himlen. Vi är här för att höra det som uppenbaras genom din ande och ditt ord. Och vi tackar dig Herre för att du ska tala till oss, att du ska väcka tro i våra hjärtan, att du ska inspirera oss, att du ska uppbygga oss, att du ska rusta oss för uppdraget som vi har i den här världen. Vi tackar dig Herre för att vi ska få utbreda ditt rike och din härlighet och din kraft ska bli märkbar bland människorna och välsigna dem. Jag prisar dig för det Herre och vi tar emot ditt ord och med förväntan i Jesu namn. Och församlingen sa, halleluja. Ni kan sitta ner så ska vi ta och bidra för bönämnena. Och det här är... det är ett bönämne, så är det tacksägelseämnen. Och det är liksom ganska mycket tacksägelseämnen också här. Höga, så att det är liksom ungefär på, går på ett ut. Så det börjar se ut som någonting. Ja, så ska det vara. Så himmelska fader, vi lyfter upp de här behoven som finns här på bönelapparna. Och vi ber dig för de människor och livssituationer som är nämnda där. Vi tackar dig Herre för att ingenting är omöjligt för dig. Och vi ber om din hjälp, din kraft, dina utvägar, dina lösningar. Vi tackar dig Herre för det. Och vi vet att du har sagt att vi kan komma till dig med alla våra behov och göra dem kunniga för dig. Och det gör vi nu Herre. Så vi ber dig, grip in i de här situationerna. Och grip in i alla de situationer som vi har i våra egna liv här. Om inte nu har skrivit en lapp, men ändå, vi har ju behoven. Och vi bara nämner dem inför dig nu, så att du ska kunna gripa in. För du vill ha tro ifrån vår sida. Och vi vill ha välsignelsen som kommer. Därför att du har vunnit en evig seger. I Jesu namn och församlingen sa, halleluja. Prisad vare Gud. Då ska ni se här. Vi ska gå till Filipperbrevet. Jag ska ta i Filipperbrevet 4, 6-8. Och varför vi ska ta det där är det därför att ibland så undrar vi vad som händer i våra liv. Hur kommer det sig att det blir så här? Varför blir det alltid så här? Och sådär. Och sådana där funderingar. Och jag ska säga det att det hjärtat är fullt av det talar munnen. Och munnen talar, det håller på. Vi kallar på de saker som vi kommer att få erfara. Så att vi ska säga att vi ska inte hålla på och kalla på massa smörja. Vi ska kalla på det som är gott och härligt och välbehagligt för Gud. Och därför ska vi läsa de här få verserna. De hjälper oss att säga, komma ihåg. Det är från Herren som vi ska ta emot vår information. Och det är honom som vi förväntar oss ska liksom gripa in så som han har lovat. Och vi tror att han är mäktig att hålla det han har lovat också. Gör det. 6:e versen, 4:e kapitlet, Filipperbrevet. Gör er alltså inga bekymmer för något, utan låt Gud i allt få veta era önskningar genom åkallan och bön med tacksägelse. Så handskas man med det alltså. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Vilken lättnad att få sina tankar bevarade i honom. Istället för att vi bara liksom drabbas av alla tankar, alla liksom kraxande liksom profetiska ord om hur illa det kommer att gå och det här kommer aldrig att lösa sig och aldrig kommer det släppa och aldrig kommer sjukdomen vika och aldrig kommer det bli det ena eller andra. Bara snurr är det och Gud har lovat det han mäktig att hålla. Så därför så, när vi kommer in här på det här själva tankelivet, tänk dig liksom att du rensar upp tankelivet. Alltså. Man kan verkligen ta itu med det här liksom ordentligt. Och därför så står det här, för övrigt bröder. Ja, och bröder, det vet ni allihopa, att bröder är bröder och systrar. För att det är samma ord som man använder för troende. Ni som är troende, så här ska ni tänka så här. Allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, ja, allt som kallas dygd och förtjänar beröm, tänk på allt sånt. Ja, nu tänkte jag, det var väldigt mycket jag ska tänka på. Ja, är det inte bra? Ja, jag menar, då blir det ju full med saker. Du kommer inte på, får inte plats att tänka på någon annan smörja, utan nu tänker du på härligheterna istället. Och det är det som är liksom Guds medicin. Gör du upptagen med hans tankar så kommer du liksom bli befriad från dina egna dystra tankar och dina egna liksom rundgångar och sådär. Så fyll på bara med den härliga härligheten. Och då tänker jag, vet inte vad det är inte det här jag ska tänka på. Allt som är rätt, vad kan det vara? Ja, det, om du börjar tänka på det så börjar du komma på ett annat som är rätt. Tänk på det. Alltså liksom rätt och rent. Du kan komma på saker som är rena.
sånt som är rent i livet, i livsstilen, liksom så, ja, det kan man komma på. Och sen det som är värt att älska, kan du tänka dig någonting sånt? Ja, och då tänker jag mig själv. Ja, det är inte så dumt. Du kan gärna älska dig själv, bara inte glömma bort att älska andra. Och så glömmer inte bort att det är liksom, att det är den som är orsaken till det här, att du blir älskvärd, det är därför att han älskar dig. Han förvandlar ditt liv och så. Han har kärlek till dig så att du liksom blir en helt annan människa liksom, än vad som var synligt innan. Man skulle kunna säga att egentligen så är du hela tiden det som Herren ser när han ser på dig. Men jag menar, det är ganska skönt när vi själva ser detsamma. Ja. Och sen alltså allt som kallas dygd. Ja, det är lite okänt i vår tid, men man kan ju ändå säga att det finns moral. Ja. Ordningar liksom i livet och samlevnaden. För att man ska kunna liksom bli liksom välsignad av den. Och allt som förtjänar beröm. Ja, vi vet massor med grejer som skulle kunna vara anledning att berömma. För man tycker att det är verkligen bra. Det är för underbart att det är precis på det sättet. Och det här ska vi verkligen uppskatta hos varandra och de här sakerna. Och det, då så står det bara, vad ska vi göra med allt det här nu då? Vi ska tänka på det. Då blir man väldigt benägen att kunna bli förvandlad inifrån om man bara kan få med sig rätt tankar. Guds tankar, Guds gåvor, Guds liksom verk i ens liv. Det behöver man tänka på. Man kan bli riktigt lycklig på kuppen. Du ska inte vara motståndare till att bli lycklig, utan du ska vara för det eller med det. Liksom på det. Jag vill gärna bli lycklig. Och det, jag brukar märka att folk väljer det om man frågar dem. Vill du bli lycklig eller bli olycklig? Lycklig, säger de då. Ja, tänk på allt sånt här då. Om du bara tänker på elände så blir du inte lycklig. Tänker du på det här, blir du lycklig. Herren håller på att ge dig ord som ska förvandla ditt inre och förvandla dina yttre omständigheter och göra att ditt liv får mening och kraft. Så, det var liksom bara en påminnelse. Så om du har lite problem med dina tankar, låna några tankar från Gud. Tänk på dem. Så. Ja. Var det du nu eller var det jag? Är det du? Ja, okej. Gunnar återkommer när Henry Hing kommer. Visst har det varit en härlig och intressant helg, eller hur? Ja, ja. Det har varit intressant och det är väldigt intressant också att höra honom. För han är lite äldre och han har ju varit i kontakt med väldigt extrem framgångsteologi. Det har aldrig vi varit i kontakt med. Förutom tjänsten handlar om personlig rikedom och överflöd och 10 bilar. Och. Vi fick väl lite kontakt för många år sedan med det där när vi var i Amerika. Så att vi såg att det fanns livsstilar som vi faktiskt aldrig har varit intresserade av. Vi har aldrig haft det där att vi ska ha 10 Cadillacs och massor med grejer och ha status i det här yttre. Och vi märker att Henry Hinn har liksom fått den här beröringen från Guds ande och talar väldigt mycket om att han har lämnat det här. Och nu måste vi veta att han har haft kontakt med alla de här. Vet du. Han berättade igår, vi hade ledarseminariet, att varenda stor ledare över hela världen, han har jobbat för Benny Hinn i massor med år, han ville lägga sina händer på honom. Så att man ser liksom en förändring och en process och det är intressant att följa och se hur Gud förändrar människors liv. Och då tänkte jag ska bara säga något kort om hur jag tänkte på hur jag själv fick reaktioner när jag mötte på det här. Jag kom ju från Jesusrörelsen, så vi lämnar ju allt för att följa Jesus för en väldigt enkel så asketisk livsstil. Där vi inte hade någonting. Och när vi gifte oss Gunnar och jag för drygt 30 år sedan. Då hade jag gett bort allting. Så jag hade 2 svarta sopsäckar. Det var det enda jag ägde. Men det fanns någonting i mig. Jag vill säga det. För jag hörde någon som sa. Men du ska inte bara vilja ha ett hus Linda. Du ska vilja ha några hus till. Och då tänkte jag så här. Ja, för egen del vill jag faktiskt inte nästan ha någonting. Men jag skulle gärna vilja ha 100 hus. Som jag kan ge bort. Som jag kan bli kanal för.
Därför att det är väl det som egentligen pengarna ska vara till för. Att vi ska kunna ge dem vidare. Och jag tänkte nu, jag jobbar mycket i Israel, eller i Arken jobbar mycket i Israel. Och vi möter ju syskon, vi har ju många samarbetspartner i Israel. Och vi jobbar mycket vid Gazaremsan i Sederot. Där de har så litet skyddsrum så de knappt får in en tredjedel av församlingen. Då känner jag på en gång, gode Gud, de måste få loss pengar och bygga ett skyddsrum. Och när jag möter Mitchell och hör hans behov i Kenya, då är min första känsla, gode Gud, hur ska vi kunna lösa ut ekonomi för att stå tillsammans och bygga Guds rike i Kenya? För livet med Gud får inte bara handla om jag. Och jag tror inte på extrem framgångsteologi där det enda handlar om att du ska ha guldkranar och ett hus på 5000 kvadratmeter. Det är inte bibliskt. Men däremot är det bibliskt att när de som är hungriga ska vi ge dem att äta. De som är utan husrum ska vi ge dem ett husrum. Och det här utmanar väldigt mycket för oss att lösgöra ekonomi. Inte bara för vår egen skull. Det handlar inte om oss. Det handlar om det som Jesus sa på sitt hjärta. Eller hur? Och det är därför du och jag är med och kopplar ihop med Guds hjärta. För vi vill se Guds rike utbredas. Och Herren, jag tänkte på ett bibelställe i morse så här. Jag sa här om kvällen, Herren frågade mig, vad vill du ha mer utav livet? Vad skulle du önska för någonting? Och då tänkte jag har hört många lite äldre människor säga, jag skulle vilja ha tid. Jag ber inte Gud om tid. Även om jag skulle tänka att jag skulle vilja ha mycket tid, så är alla mina dagar skrivna i livets bok. Innan någon enda av dem har kommit, så det är bortkastade böner. Utan Gud har redan skrivit mina dagar. Så min bön är egentligen från Matteus evangelium kapitel 25. Att Herren ska säga till oss tillsammans. Nu tänker jag församlingen Arken och vi är. Du trogne och gode tjänare. Du var trogen i det lilla. Jag ska sätta dig över mycket. Gå in i min fars glädje. Och nu har ju Roger Larssons stipendiefonden där gett mig evangelisthederspriset. Och det kommer att vara jag, Staxet, Sebastian Staxet och en annan kille som kommer att få det här priset den 9 november. Och jag tänkte så när jag fick det här priset, tänkte jag så här att det här priset tillhör egentligen inte mig privat. Det tillhör oss alla som har varit med och byggt den här platsen. Som har gjort det möjligt för oss att vara i Kambodja, i Indien, i Filippinerna, i Afrika, i Nepal, utöver hela världen. Det här är ett pris som vi ska ta emot och tacka Herren. Och vi önskar att Gud ska kunna säga en dag att vi har varit trofasta, eller hur? Så att vara med och be ut miljontals kronor. Men låt det gå snabbt igenom era händer. Och ni kan vara säkra på att här i Arken, halleluja. Det stannar inte knappt 5 minuter här. För det går vidare till alla dessa behov. Som vi bara känner Guds hjärta. Och nu jobbar vi mycket i Israel. Och vi kommer att ha också en stor konferens tillsammans med messianska ledare i Nasaret i december. Och det kommer att vara en First Nation. Alltså folk kommer att komma från hela världen. Som är indianer och inuiter. Som kommer att komma för att tillbe konungarnas konung och herrarnas herre. För att bereda för Jesus hans tillkommelse. Och jag har fått nåden att representera samerna. Så jag kommer att vara där och representera samerna och ha workshop också. Och predika om helande och bereda plats för att de här messianska församlingarna som är tusentals nu i Israel ska ha den övernaturliga helande tjänsten i sina sammanhang. Och för det behövs det pengar. Så pengar är ingenting fult. Det som är fult är girighet. Det är själviskhet som är fult. Alltså överdrifter. Nej, om vi skulle ta upp en massa pengar här för att vi ska ha guldkranar hemma. Då tycker jag att vi ska avsätta oss som ledare. Därför vi är inte intresserade av det. Vi är intresserade av den nöd som finns över världen. Och får göra oss delaktiga i det Gud har på sitt hjärta. Vad säger ni om det? Alltså vi har inte mött den här extrema framgångsteologin för vi har aldrig varit intresserade. Men vi har liksom känt av att det finns i vissa kretsar på olika ställen i världen. Och vi pratade med Mitchell och sa, han är en ung härlig ledare som är med och bygger nu i Kenya. Och han ska få föra fram ett nytt ledarskap.
De inte blir giriga efter pengar och har sin identitet i lyx och överflöd, utan har sin identitet i att följa Jesus. Vad säger ni om det? Får jag ett halleluja? Så tack Jesus. Gud är så god och han har sån omsorg om oss också. Så jag hoppas att Herren ska säga en dag, väl gjort du trogne tjänare. Du var trogen i det lilla. Och jag vill att ni ska veta det här också, att vi alltid kommer att känna att det är det lilla. Det är alltid det lilla. Alltså vi kommer att känna så här att det vi gör är en droppe i havet. Visst känns det så? När du åker till Nepal och Indien och så, det är bara en droppe i havet. I det lilla, du kommer alltid att känna att det vi gör är så fruktansvärt litet. Och det är det i förhållande till alla de behov som finns över världen. Men vi ska vara ändå trogen i det som Gud har kallat oss till. Och jag vet att många av er är här nu som älskar arken och den vision vi har fått här. Och att ni kopplar ihop med den. Vi hörde ju pastor Henry säga hur viktigt det var att vi kunde avskilja oss för att vara tillsammans med Gud. Och jag har sett de här behoven. Därför har vi köpt Sjöhamra gård. För att ge ledare och människor i allmänhet möjlighet att möta Jesus på ett stilla sätt. Nu kommer vi ha en hel vecka av retreat i november. För sådana som är utbrända och sargade. Vet du, många är utbrända idag. Men de söker inte Gud. Alltså de tar inte den här tiden, de är bara utbrända. De kan sitta på vårdcentralen i timme och säga, kan du inte ge Herren en chans att göra en retreat? En dag, två dagar, en vecka. Och ge Jesus möjlighet att beröra ditt liv till helande och upprättelse. Därför har vi kämpat för att göra ordning Sjöhamra gård. Det är inte för att vi ska få en extra sommarstuga. Utan det är för att människor ska få möjlighet att möta Jesus. Så att nu fick ni en liten kort förkunnelse här. Men Michelle, you wanted to sing a song. We shall take an offering now. And Michelle, nu ska jag säga något om honom. Fantastiskt förkunnelse. Det känns som att han är en arken person. Han är så härlig. Och vi kommer att fortsätta nu med Michelle. Vi kommer att fortsätta på måndag. Har vi bön på kvällen. Vi har böneseminarium. Kort undervisning så flödar vi ut i bön. På tisdag kommer han ha helande skola klockan 14. Och sen har vi avslutningsbönekvällen. Fasta gärna om ni känner att ni känner på det. Så ska vi bryta igenom och bereda plats i våra hjärtan. Så att det själviska får lägga sig undan. Så att Guds drömmar och Guds tankar får läggas i våra hjärtan. Då får vi ett engagemang som ligger lite djupare än bara våra egna böneämnen. Så, we shall take an offering now, Michelle. And you will sing for us and praise. And we are very, very happy that you are here. We love you. And we are going to bless Kenya with our hearts and see what God can do through Arken to support you also in the ministry. We will see how God will guide us. But we really feel that you are a man with the heart of Jesus. So please come forward. So please come forward. Så nu ska vi ge. Nu ska vi ge och vi ska ge som vanligt då. Nu får ni tänka så här. Det handlar inte om din sommarstuga nu och din nya bil. Det handlar om behoven i Israel. Det handlar om behoven att allt det som Herren har kallat oss till. För det behövs ett hjärta som är lite större. Så om ni tänker så här att ja, men jag vill ha ett eget hus. Dra till med 100 hus då. Om du ändå börjar så står det. Om du har lämnat allt för att följa Jesus. Vad får du då? 100-faldigt igen. Och så börjar han med hus. Vad ska vi med 100 hus till? Det är ju extremt. Men tänk dig de här som bor i pappkartonger. På gatorna i Indien. Det är de som du och jag ska hjälpa. Det här tycker jag är något som vi behöver få in i den unga generationen. Att pengarna går genom, inte så här utan så här. Så får det flöda. Och sen ska jag berätta mer om skyddsrummet i Cedrot. Jag ska göra ett jättesnyggt skyddsrum där. Så hela församlingen ska kunna komma in i skyddsrummet när missilerna ös över Cedrot. Så ska de gå in i sitt fina skyddsrum och bara halleluja. Gud är där med sin närvaro. Så, vi har bankterminalen där. Vi har
troslöften. En del av er har inte fått lön, så ni får skriva vad ni vill ge. Kanske någon av er också har kontanter, inte så vanligt nu för tiden. Men swish har vi, tack Jesus för swish. Visst är det bra med swish? Om man swishar ibland för mycket, det går så lätt att swisha. Så jag tänker, hjälp, så står det på min swisha. Nu har du swishat kontot, finns inget kvar. Men Gud brukar ge nåd utöver det, för man känner det så viktigt med det här med Guds hjärta. Så jag tackar dig Gud för Israel, jag tackar dig för Kenya, jag tackar dig för Nepal, jag tackar dig Gud för Filippinerna, men också för Kambodja och för Indiens vackra folk. Bara prisa dig Gud för att vi ska få hjälpa människor. De är hungriga, de är törstiga, de är utan husrum, men vi tänker vara där med din kärlekssmörjelse. För vi tänker inte roffa åt oss själva, för vi har ingenting med oss när vi går till evigheten. Då får vi läggas där i kistan bara med enkla kläder. Men nu kan vi göra så mycket. Och vi tänker göra så mycket för dig Jesus. Vi tänker tjäna dig så du kan säga väl trogna i det lilla. I det lilla. Vi kan inte göra så mycket Gud, men det vi kan göra ska vi göra. Vi kan inte möta all den nöd som finns i världen. Men det du har kallat oss till Gud, det ska vi göra. Jag vet Gud att de här syskonen i arken har stora hjärtan. De som är partner med oss har stora hjärtan. De som har sett nöden bland barnen har stora hjärtan. Och de löser ju medel för att det ska kunna bli en välsignelse. Till de fattigaste av fattiga. Till de nödlidande. Till de förkrossade hjärtarna. Och jag ber Gud att du ska låta välsignelsen komma på ett rätt sätt. Där all girighet och strävan efter position och att få värde genom pengar och extrem rikedom, det är ingenting för oss. Vi tänker vara kanaler för den levande Gudens kärlek i en sargad värld. Så kom helige ande. Kom helige ande. Tack Jesus. I like to sing a song in Swahili. Because in the book of Revelation you realize all tribes of all nations shall gather. So you better learn some Swahili before you get very uncomfortable, because there will be Swahili in heaven. And what this song says, I got this song, I came from a crusade of Yonita Bynum. I was playing the guitar in that crusade in Nairobi. And I get home and I couldn't sleep. This song kept singing. I woke up in the middle of the night, I got the piano and I began writing the song. And this is what I kept hearing. It was a song of adoration saying to the Lord, there's no other God like him. There's no other comforter like him. There's no other strengthener like him. There's no grace than his grace. And I wrote that song. And actually, I did an album much later. And I just felt I needed to sing this song in Sweden. Just to reinforce with all the conflicting ideologies that there could be other gods, to reinforce here in Sweden, there is no other God. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna popote, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna popote, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna neema, hakuna neema kama yako. Hakuna, hakuna popote.
Hakuna, hakuna kama yako. Hakuna neema kama yako. Hakuna ushindi, hakuna ushindi kama wako. Hakuna, hakuna popote. Hakuna, hakuna kama wako. Hakuna ushindi kama wako. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You were worthy to be praised. Please join me up and say that is, we give you the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Tell him you're Alpha and Omega. Say it loudly. Say it. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you the glory. We give you all the glory. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory, all the glory. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord, for you are worthy to be praised. Yes, Lord, you're worthy to be. Yes, Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. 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 I give you the glory, Lord. I give you the glory, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, brother. Halleluja, halleluja. Prisad vare Gud. Ja. Så blir vi igen och försäljiga, det försäljiga, det på det försäljiga, det kvar på sand i folie och så blir vi igen och på sand.
Deban basivur shlebegania forsimakvaniela forsimakvaniela basanda bakvai. Halleluja, tack Jesus. Ja, vilken mäktig Gud vi har, vilken stor och underbar Herre. Vi älskar att tjäna honom och följa honom. Vi ska säga att ett riktigt varmt tack från våra hjärtan till pastor Henry för att han har varit här och predikat om det som är så otroligt centralt och så fantastiskt viktigt, liksom, att det var att egentligen söka Herren och vara hos honom, liksom. Och jag tänkte på det, finns ju en saltarsalm där som jag riktigt förälskade mig i det här året, och jag är 91 och just första versen. Och där det står att den som sitter i den högstes beskydd och vilar under ens allsmäktige skugga, han säger: i Herren har jag min tillflykt och min borg, min Gud på vilken jag förtröstar. Jag lägger mitt liv i Guds hand. Jag sitter under hans beskydd. Jag kan komma in och få vila, och han gömmer mig, liksom. Och för sin egen del och för sitt eget hjärta och till sin egen kärlek. Så att när vi söker honom så kommer vi in i den här ljuvliga sfären av Guds närvaron. Och det är ju det som liksom är det förutsättning för allting. Och därför så är vi så tacksamma över att bli påminna så här starkt om det här. När pastor Henry har predikat och undervisat och förklarat och talat om de här sakerna. Radikalt, dramatiskt och liksom speciellt, alltså. Och vi känner att vi har hela tiden alla anledningar bara dra det till oss ännu mera. Vi behöver hur mycket som helst utav den här insikten och erfarenheten för att Guds rike ska kunna upprättas i vårt land och i vår värld, helt enkelt. Så vi vill bara säga ett djupt känt tack till pastor Henry för det här. Det var välsignat att ha det här. Ja, och han pendlar lite grann nu, så får vi se hur det blir framöver. Så vi låt oss ge honom en applåd, eller vad ska man göra? Vad ska vi säga? Ja. Thank you. Wow. Can you please come back? I've been here 3 days and I didn't know you play and sing. Jag har varit här i 3 dagar och jag visste inte att du spelade och sjöng. Wow, the presence of the Lord, so beautiful. Guds närvaro är så underbar här. Pastor Gunnar, thank you. Pastor Linda, thank you. Pastor Gunnar, tack så mycket. Pastor Linda. And Pastor Mitchell, wow. Pastor Mitchell. I wish I knew he could play like that. Yeah. When I arrived the other day. Jag hade önskat att jag hade visst att han kunde spela på det där sättet. You know, maybe we should stay this week. Don't go back to Nairobi. Kanske vi skulle stanna den här veckan. Inte åka tillbaka till Nairobi. You stay. Du bara stanna. And then I won't go to Riga. I'll tell Riga. Goodbye, Riga. Jag säger hej då. You say goodbye to Nairobi. Du säger goodbye. I say goodbye. Nairobi. I know you'll see your wife next week. I'll see my wife next week. Du kommer att möta din fru nästa vecka. We stay here in Vi Sweden. Stannar här. Lift your hands up high. Lift Come upp on. Dina händer högt upp. You deserve the glory and the honor. Help me sing it. Come on. We lift our hands in worship. We exalt your holy name. You deserve the glory and all on earth. We lift our hands in worship. We exalt your holy name. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great.
There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You are great. You do miracles. So great. Everyone standing, come on. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory. You deserve the glory and the honor, Lord, all of it. We lift our hands before to worship, you, Lord. We exalt your holy name. You deserve the glory, Lord, and the honor, Lord. We lift our hands in worship. We and we bless your holy name. Come on, you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Join hands together, please. Koppla ihop händerna tillsammans. All of you together. Allihopa. One of the greatest and the most important things about God's presence. En av de största och viktigaste sakerna som har med Guds närvaro att göra. I know many times we come to church. Jag vet många gånger så kommer vi till församlingen. And we think we are by ourselves. Och så tror vi, tänker vi att vi är oss här själva. Do you know the Bible says? Men vet, Bibeln säger. It's pleasant. Att det är tillfredsställande. And pleasure. Och ja, det är en glädje. To God's heart. För Guds hjärta. When brethren come together in unity. När bröder kommer samman i enhet. And sometimes we come to church. Och så av och till så kommer vi till församlingen. We're sitting in our own chair. Och vi sitter på vår egen stol. By ourselves. Själva. Maybe we're together. Kanske vi är tillsammans fysiskt. But not uniting. Men vi är ändå inte enade. And sometimes we'd be sitting right next to somebody, right next to us. Och av och till så sätter vi precis bredvid någon. But not one. Men det är inte en. When they were in the upper room. När de var i den övre salen. That was the first experience where the Holy Spirit came on a body, on a people. Där var det första tillfället när den helige ande kom över ett folk. Prior to that. Innan det. He was coming individually. Så kom han bara individuellt. On Moses, på Mose, on Elijah, på Elia, on Samuel, och Samuel. Even when the Lord came on Samuel, Eli did not know. När smörjelsen kom över Samuel så visste inte Elia om det. When the Holy Spirit came, men Pentecost, när den helige ande kom på pingstdagen. It's because they were one heart, eftersom de var ett hjärta, one mind, ett sinne. And the Bible says. Och Bibeln säger. Do you know these people did not speak the same language? Vet du att de här pratade inte det samma språket. They had different culture. De hade olika kultur. Pastor Gunnar. There were Arabs there and Jews. Det var araber där, det var judar. And Greeks. Och greker. And Asians. Och folk från Asien. And they did not speak each other's languages. De talade inte varandras språk. And different culture. Och det var olika kulturer också. And yet, men ändå, they were one heart. Så var de ett hjärta. You know how difficult it is for you to speak Swahili and I speak from Israel, Hebrew or Arabic, and we can't understand each other. Yet, men ändå, our heart is one. Så är våra hjärtan kopplade samman. Think. There's people that speak the same language. Att det finns folk som talar det samma språket. And they're not together. Men de är ändå inte tillsammans. Yet we as
believers, the Holy Spirit comes on us and we can become one. Men ändå så kan vi som troende kopplas ihop och bli ett. You know, you got to really have an open heart, don't you? Du måste verkligen ha ett öppet hjärta. But you know why they became one heart, Pastor Linda? Men vet du varför Pastor Linda de blev ett hjärta? They worship the Lord together. För de tillbad Herren tillsammans. And today, och idag, I know that maybe I'm a little different. Så vet jag att kanske lite annorlunda. Maybe you're not used to me. Men kanske du inte är van med mig. Maybe you identify me as something or someone. Kanske du identifierar mig med någonting. To be honest, ärligt talat, when we get to heaven, när vi kommer till himlen, God is not going to have a sign and say all the Swedish people here. Så kommer inte Gud ha ett tecken som eller skylt som står där ska svenskarna vara. And all the Chinese over here. Och alla kineserna ska vara här. And all the Africans over here. Och alla afrikanerna över här. And the Pentecostals are over here. Pingstvännerna här borta. And the Baptists are way over there. Och baptisterna där långt. No. They're not going to be. Det kommer inte vara så. They're not going to be anything. Det kommer inte vara så. You know, this church is called Arken. Den här församlingen kallas Arken. You know what Arken stands for? Vet du vad Arken står för? Worship and the presence of God. Och tillbedjan av Guds närvaro. And so today, please. Så idag, var snäll. Oh, I love that. Oh, jag älskar det. You know, there's a song. Du vet en sång that we've been doing. Som vi har gjort. And it's one of my favorite songs. I do it in Indonesia all the time. Och jag sjunger den i Indonesien hela tiden. All heaven declares the glory of the risen Lord. Sing it with me. The glory of the risen Lord. Who can compare? Lift your hands up together. Come on. With the beauty of the Lord, forever you will be. Come on, forever you will be the Lamb upon the throne. The Lamb upon the throne. I gladly bow my knee, Lord, to you. I gladly bow my knee. Oh, we love you, Lord. To worship you alone. To worship you alone. I will proclaim. I will proclaim. The glory of the risen Lord. The glory of the risen Lord. Who once was slain. Who once was slain. To reconcile God and man. To reconcile man God to man. Forever you will be. Forever you will be. The Lamb upon the throne. The Lamb upon the throne. Gladly bow. I gladly bow my knee. Worship you alone. In your presence, Lord, I am so content, Lord. Yes, Lord, yes. I din närhet så är jag så mättad, Herre. In your presence, Lord. I din närvaro, Herre. Yes, Father. In your presence, I am so content. In your presence, Lord, I am so content. In your presence, there is life, expression of your life. Revelations of your power and mind. In
Your presence I can bring, You a love song offering. I'm in the presence of my King. Listen. In your presence I am so content. Yes. In your presence, Father, we are so content. In your presence there is life, expression of your life, revelations of your power and might. In your presence I can bring you a love song offering. I'm in the presence of my King. He is able, more than able. Lift your hands, come on. Lift upp dina händer. Concerns me today. Come on, sing it with me. He is able, more than able, to handle anything. To handle anything comes my way. Lift your hands up high. You are able. He is able. More than able. More than able. Yes, Lord. To do much more than I could ever be. Yes, Lord. You are able. More than able. Make me what you want me to be. For you are glorious and worthy to be praised. The Lamb, the Lamb upon worship Him. Come on, all of you, lift your hands and love Him. Praise the Lamb upon the throne. Worship you, Lord. You may be seated. Come on, you may be seated. Yes. Thank you, Father. Tack far. As I come, as I come and bow down at your feet, Lord Jesus, in your presence is fullness of joy. There is nothing, there is no one to compare with you. I take pleasure in worshiping you, Lord. As I come today and bow down at your feet, Lord Jesus, in your presence there's fullness of joy. Lift a hand to Him. Come on. Lift a hand to Him. There is nothing, there is no one to compare with you. I take pleasure. I take pleasure. I take pleasure in worshiping you, Lord.
love you, Jesus. Vi älskar dig, Jesus. Lift your hands and just love Jesus. Lyft dina händer och bara älska Jesus. Forget about me, love Jesus, just love him. Bara älska honom nu. Thank you, Lord. Tack, Herre Jesus. Thank you, Father. Tack, Fader. Oh, yes, Lord. Tack, ja, ja. Father, I pray for Pastor Linda and Pastor Gunnar. Pappa, jag ber för Pastor Linda och Pastor Gunnar. Father, I pray for Hannah and Magdalene and their children. Hanna och Magdalena, deras grandchildren. Barn och deras barnbarn. Father, I ask you to bless this family. Och jag ber om att du ska välsigna deras familj. Bless, keep Pastor Gunnar healthy and strong. Och gör Pastor Gunnar frisk och stark. And keep him strong and anointed. Och håll han stark i smörjelsen. Father, keep Pastor Linda strong. Håll Pastor Linda också stark. And anointed. Och smord. We need them. Vi behöver dem. And Father, today. Och Fader idag. Bless, I pray. Och så välsigna jag everyone here. Varenda en som är här. Lift your hands, just receive it. Lyft upp dina händer och ta emot. And Lord, we open up our hearts. Och Herre, vi öppnar våra hjärtan. Not to Henry. Inte för Henry, but Jesus. Men för Jesus. To receive from you. För att ta emot ifrån dig. Bless Pastor Mitchell. Och välsigna Pastor and his Mitchell. Wife. Och hans fru. Lord. Och hans barn. Ministry in Kenya. Och hans tjänst i Kenya. Thank you for bring us all together. Tack för att du bringar oss tillsammans idag. This is the day you have made. Det här är dagen som du har gjort. And we will be thankful and rejoice. Och vi vill vara glada och tacka dig. And thank you for what you've done. Och tack för vad du har gjort. Now Lord, I ask you. Och Herre, jag ber dig. You are able. Du kan. To do exceedingly abundantly. Vad helst du vill. Above all that we ask or think. Allt över vad vi ber och frågar efter. Father, bring revival in Sweden. Och Fader, vi ber om att du ska komma med väckelse i Sverige. In Jesus name. I Jesu namn. In Jesus name. I Jesu namn. Father, fill Father, your people today with your word. Fyll folket idag med ditt ord. And I ask you. Och jag ber dig. To keep my mouth connected to yours. Hjälp mig att min mun är kopplad med din. And anoint my brother Torbjörn. Smör min broder Torbjörn. In Jesus name. I Jesu namn. And anoint our ears. Smör våra öron. And our hearts. Och våra hjärtan. To receive. Till att kunna ta emot. What you have for us. Det som du har för oss. Today. Idag. We know. Så vet vi. That you give us. Att du har gett oss. Manna from heaven. Manna ifrån himlen. In Jesus name. I Jesu namn. Amen. Amen. What God's going to give you today. Det Gud ska ge dig idag. Is not going to die tomorrow. Kommer inte till att dö imorgon. When you eat natural food. När du äter vanlig mat. It lasts one day. Så räcker det ungefär en dag. But when you eat God's food. Men när du äter Guds mat. It's eternal. Så är det evigt. And just as much as you like to eat food and to stay strong. Och lika mycket som du tycker om att äta mat för att vara stark. How we partake God's word. Hur vi tar del av Guds ord. See what you do for the Lord. För du förstår det som du gör för Herren. Always. Alltid. It's rewarded. Så blir det belönat. What you do for man. Det som du gör för människor. You get paid for. Får du betalning för? There's hireling. Yes. Hireling. An employee. Alltså du. Employee. Du har någon en anställning. Where you hire somebody. Ja, du anställer någon. And when they finish work. Och när de är färdiga att arbeta. You pay them. Så får du betalning. In God's kingdom. Men i Guds rike. It's not hireling. Så är det alltså, gör man inte på det sättet. Man hyr inte människor. It's calling. Man blir kallad. And calling. Och det blir kallad. Is eternal rewarding. Det är då får man evigt belöning. When you serve God. När du tjänar Gud. And you serve a woman of God. Eller tjänar en Guds kvinna. And a man of God. Eller en Guds man. Your reward. Så vill din belöning. Is not only on earth. Inte komma på jorden.
is for eternal. Men det kommer i evigheten. You'll be blessed forever. Du kommer till att bli välsignad för evigt. When you work for Pastor Linda, när du arbetar för Pastor Linda, and you get paid, och du får betalt, the pay, så vill betalningen only last now. Bara vara för nuet. But when you do it for the Lord, men när du gör det för Herren, his reward, så vill hans belöning is here, vara här, and forever. Och sen för evigt. When I serve God, när jag tjänar Gud, yes, of course. Självklart. The Bible says a man is worthy of his hire. Yes. Så säger Bibeln det att den som arbetar är värd sin lön. But if you do it for money, men om du gör det för pengar, you only get what you're worth. Så får du bara det som du är värt. But when you do it for the Lord, men när du gör det för Herren, you get what he's worth. Så får du det som han är värt. How many understand? Hur många förstår det? So this morning, så den här morgonen, please open your heart. Var snäll och öppna ditt hjärta. And receive from God. Och ta emot ifrån Gud. I know sometimes jag vet av och till, you come to a church Sunday morning, så kommer man på söndag morgon till kyrkan, and you just come to get in and out. Du kommer bara för att gå in och gå ut. But we come here today. Men vi kommer här idag to receive from God. För att ta emot ifrån Gud. How many understand? Hur många förstår det jag säger? So turn with me please to Second Kings chapter 4. Följ med mig till andra kungaboken, det fjärde kapitlet. And maybe Pastor Linda one day. Och kanske Pastor Linda en dag. You could put a screen in the center. Would you maybe put one here? Because right here, like this one, right here. So you can have the verse, the scripture, you know, for it. Plus I can call you on video sometimes. Good idea. Han föreslår att vi ska ha en skärm på mitt här uppe så att bibelstället kan komma upp då. Yeah, every Sunday. Så varje söndag. I do my church on video. Så gör jag min mitt möte på video. Yeah, and my wife is doing it today. Och hon gör det idag. And sometimes I can't go. Och av och till så kan jag inte gå på mötet. Is it on now? Står den på nu? No. Am I on now? I'm sorry. How's Austin? He's angry? The dog is angry? Oh, he doesn't like to be there by himself. Han frågar hur Austin mår. Bring him to church, Gunnar. Han är lite arg idag. He has a dog, you know. He has a dog in the back that waits for him, and he gets mad when you don't come over here. Gunnar har en hund som heter Aston, och han blir arg om han inte kommer. Don't get mad at me, okay? Inte bli arg på mig, Pastor Gunnar. I went to a place called Manado. Don't put that on TV. Jag åkte till en plats där heter man Between you and me. Bara mellan oss. In Indonesia. In Indonesia. This is so sad. Det är så trist. And so they took me out to dinner. De tog mig ut för att äta middag. This is in Indonesia. This is last I won't tell you, but yes. Yes, Gunnar. They wanted to give me dog for lunch. De ville att jag skulle äta hund. It was horrible. I said no, I don't want to have a dog for lunch. They it's so sad. Here you treat the dog like your own child. Här så behandlar man hundar som sina egna barn. Där borta äter man. Over there it's a hot dog. Så blir det en varm korv. It's the truth. This is horrible, but det är fruktansvärt. So I won't take you to Manado. Så jag kommer inte till att ta med dig dit. My kids have a little dog, right? Mina barn har en liten hund. Just like yours. Precis så som And din. I go, hey, you want to go to Manado? Hey, vill du följa med till And Manado? And my grandkids get so angry with me. Mina barn blir så You're not taking him to Manado. Du får inte lov till att ta med han dit. I'm sorry. You know, I did a joke one time. Jag skojade en gång. And I like to do jokes. I know a lot of you probably don't like that, but I am a joker. Många av er som inte tycker om det. Men jag skojar. And I love doing like things that just spontaneous. You pastor, you come down. Du pastor, du kan komma ner. You know, I love your shirt. I want to buy a shirt like that.
Jag tycker om dig korta. I love you, son. I love you. You're the best. Can I talk to you a little bit, like heart to heart? Kan jag tala med dig lite sån hjärta till hjärta? Are you my friend? Do you like me? Okay. Är du min vän? Tycker du om mig? Do you like me or you don't like me? Tycker du om mig eller så tycker du inte om mig? Please, you know. I have six brothers, and two sisters. Sex bröder och två systrar. We're all different. Vi är alla olika. My mother, min mamma, she passed away hon few years ago. För några år sedan. And she was a woman of prayer. Hon var en bönekvinna. That woman just prayed and prayed. Hon bad och bad. And prayed and prayed. That's it. Och det var det hon gjorde. And she had 27 grandchildren. Hon hade 27 barnbarn. And 15 great-grandchildren. Och 15 barnbarns barn. I have 6 grandchildren. Jag har 6 barnbarn. And 7 coming. Och den sjunde är på väg. So I have 3 children. Så jag har 3 barn. Okay. And I'm gonna have 7 grandchildren. Så jag har snart 7 barnbarn. Do I look like grandpa? Ser jag ut som en bästefar? Farfar. My oldest grandson is 12. And he's a big boy, you know. Den min äldste barnbarn är 12 år. But you know, it was just yesterday. Men det var som om det var igår. That my daughter was 12. Att hon var 12. Now I see her son and go, whoa, where'd you come from? Nu ser jag hennes son är 12. You know, but I love playing jokes. Men jag tycker om att skoja. No TV for this one. Ingen TV för den här. I just, this is personal. This is only for us, okay? It's not for the world. You know, my wife usually says, honey, be careful. These are Swedish, she was telling me, these are Swedish people. You min fru know, säger are, ofta they till, are like me. Min fru säger ofta till mig att du måste vara försiktig för de är svenska. Don't say too much, be careful. De är väldigt lika you mig, know, my inte wife, för mycket. My wife worries about what I'm going to say. Min fru är orolig för vad jag ska säga. I'm okay, those Swedish people, they're fine. Det är okej med de svenskarna. So sometimes I might say something. Så av och till så kan jag säga något. In English, because English is not my first language. Som på engelska, alltså på engelska är inte mitt första språk. And so it's hard for me to take the Bible. Så det är svårt för mig att ta Bibeln. And switch it from my language. Och switcha över från mitt språk. To English. Till engelska. To Swedish. Och sen till svenska. Man, that's like long distance. By the time you get it, long distance. Innan det kommer like fram. I gave him a banana, he gave you a pear. Om han säger en banan så kan. So I'm praying that if I give him a banana, I want you to have a banana. Om jag ger honom en banan så vill jag att du ska få banan. If I give you water, I don't want it to be lemonade. Om jag han ger mig vatten så vill jag inte att det ska bli lemonad. So sometimes I would say something. Så av och till så säger jag någonting. Okay, but the Bible has certain meanings. Men Bibeln har en viss betydelse. And many times the English. Och många gånger så är den engelska. Så vänder det engelska upp och ner på det. Changes all of it. Och förändrar meningen i det. Like. Så som. God created heaven. Det står att Gud skapade himlen. And then maybe now or later he created the earth. Och sen kanske sen eller sedan så between heaven jorden. Mellan himlen and earth och jorden only God knows the time. Så är det bara Gud som vet hur lång tid det tog. So we think it's 6000 years. Vi tror att det är 6000 år. No. Scientists are right. De forskarna är because they're sant. Finding de hittar things that are billions of years old. Att det är saker som finns miljoner som är miljontals år gamla. English says God created heaven and earth. Bibeln, på engelska så står det att Gud skapade himmel och jord tillsammans. Det är inte God det som created hände. Heaven. Gud skapade himlen. How many billions? We don't know. Hur många biljoner år? When you get to heaven? Vet vi inte. När vi kommer till himlen? If you got guts? Om du har guts till det? You ask him. Så kan du fråga honom. I'm not going to ask stupid questions. Jag kommer inte fråga såna dumma frågor. And if he doesn't reveal it to me? Men om han inte uppenbarar det för mig? I love you. Så är det okej. I don't want to know. Jag vill inte veta det. God, Gud, when he created in 6 days, när han skapade på 6 dagar,
And then the seventh he rested. Och sen på den sjunde dagen så vilade han. In English it says he rested. På engelska står det att han vilade. In Aramaic, på arameiska står det. He went like this. Så gjorde han så här. Satisfied. Det var tillfredsställande. But in English, men på engelska, he rested. Så står det att han vilade. He's tired. För det att han var trött. God doesn't get tired. Gud, han blev inte trött. He's only tired of some. He's only the only thing he's get tired of is some American preachers that preach this. Och det så här kanske bara. But han blir trött av amerikanska predikanter som predikar det. He doesn't get tired. Men Gud, han blir inte trött. So the word rest. Så ordet det att vila betyder. Happy. Jag är glad. Satisfied. Jag är tillfredsställd. Complete. Fullständigt mätt. It's mine. Det är mitt. Amen. Amen. So it changes. Det förändras. So when I met my wife, så när jag mötte min fru, and it was difficult. Så var det svårt. She goes to university. Hon åkte, you know. Hon gick på universitetet. She's got master's degree. Hon har som master det liksom grad. I don't have no master. I got one master. His name is Jesus. Jag har bara en master. Det är Jesus. And I got kicked out of school. Jag blev sparkad ut skolan. I have no education. My wife. Ingen utbildning. My wife taught me how to talk right and how to read. Min fru, hon lärde mig hur jag skulle läsa på engelska och tala. But I had a secret. Men jag hade en hemlighet. I taught her how to speak my language. Jag lärde henne hur hon skulle tala mitt språk. So she speaks Arabic. So she understands. Arabiska och hon förstår. The Hebrew and the Arabic and the Aramaic. Det hebreiska och arameiska. And Arabic. Och arabisk. Are all the same. Just different, sometimes different words, samma sak, but bara lite olika ord. Very expressive languages. Väldigt uttryckande språk. Words. Ord, if they don't have expression, om de inte har uttryck, they cannot be understood. Så kan de inte bli förstådda. They have to have expression. De behöver uttryckas. That's why the spirit, därför är det så med anden, gives life to the word. Ger liv till ordet. How many understand? Hur många förstår det? So sometimes you gotta understand you need the Holy Spirit. Så du måste förstå att några gånger så du behöver den helige ande to reveal, för att uppenbara. Not the letter. Inte vad liksom ordet eller bokstaven säger. Now, what's the difference between letter? Vad är skillnaden mellan bokstaven and the word? Och ordet. I'll explain it. Jag ska förklara det för dig. Paul can write a letter. Paulus han kunde skriva bokstäverna. Anybody can read it. Och vem som helst kunde läsa det. But they don't receive the word without the spirit. Men det går inte att ta emot ordet utan anden. How many understand? Hur många förstår det? They can understand it in the knowledge of man. De kan förstå det med kunskapen i huvudet. But not understand it in the knowledge of God. Men inte från Guds. You can have two people sitting next to each other. Du kan ha två människor sitta bredvid varann. One, en. He understands it with knowledge. Han förstår det genom sin kunskap, han hör man. Av människor. And he will try to correct it. Och han vill försöka få det liksom på plats. This one, den andra, will understand it in the spirit. Vill förstå det i anden. And he will never correct him. Och han vill aldrig försöka korrigera han som skickade ordet. He will receive it. Han vill ta emot det istället. How many understand? Hur många vill förstå? So when we receive God's word, så när du tar emot Guds today, ord idag, we don't receive it in knowledge of man. Så tar vi inte emot det i vår huvudkunskap. We receive it from the Holy Spirit. Vi tar emot det från den helige ande. And it comes inside of us. Och det kommer inom oss. How many understand? Hur många förstår vad jag säger? Säg amen. So my wife would always say, honey, I would say, Pastor Gunnar, me and you go for lunch. Jag och du går för lunch. And my wife would say, och min fru säger, don't say me and you. Säg inte jag och du. It's you and I. Det är alltid du och jag. My wife is like she likes the, you know, the queen, you know, the royal family. Yeah. Min fru, she's into the queen. Hon tycker om kungligheter. She likes the queen and all this. Hon tycker om kungar. Sorry, I honor the queen, but I don't know her.
Yeah, but my wife knows more about, she knows about the queen like I know about Jesus. Min fru vet mer om drottningen än jag vet om Jesus. Proper English, honey, proper English. På riktigt, på engelska. And I say, me, you, me. Who cares as long as we have lunch? Du och jag, eller vem vill... Vem bryr sig? Vi måste gå och äta lunch. But she says, no. It's not polite. Det är inte liksom höfligt. So if I say, me and you go for lunch. Om jag säger, jag och du går och äter. I pay. Så är det jag som betalar. If I say, you and me go for lunch. Om jag säger att det är du och jag. You pay. Så är det du som betalar. In my language, if I say me and you, om jag säger jag och dig, du, I pay. Så är det jag som betalar. But if I say like you people, you and me, you pay. Om jag säger på den sättet som ni gör, så är det du som betalar. That's why when God spoke, så därför är det när Gud talade. He didn't speak English. Så talade han inte engelska. He didn't say you and me, Abraham. Han sa inte du och he jag, says, Abraham. I will establish my covenant between me and thee. Han sa att jag vill upprätta mitt förbund mellan mig och dig. God paid for the covenant. Gud, han betalade för förbundet. How many understand? Say amen. Hur många förstår vad jag säger? So when you understand, and sometimes I might say something today that you people are going to get mad and walk out. Och kanske jag säger någonting idag som ni try not to walk out, okay? Mig. Please, would you? I don't think, Gunnar, you won't walk out on me, would you? Du går inte ut från mötet. I love your dog. Lord, bless Austin. Jag älskar din hund Austin. Lord, don't let him go to Manado. Jag ska inte ta. Are you happy now? I love you. I respect you too much. And because I respect you, I love your dog. Och på grund av att jag respekterar dig. And I'm not used to dogs. Så älskar jag hundar och jag är inte van med hundar. I get that at home with my wife. No, don't translate that. Don't translate that. One time, can I tell you this? We're in a serious service. Serious. Vi var i en allvarlig gudstjänst. And I was crying. Och jag gråt. And this guy gets healed. Och den här killen han blir botad. And he's crying. Och han gråter också. I said, what are you feeling? Oh, jag frågade vad du kände. I feel the presence of God. Jag känner Guds närvaro. I feel the anointing. Jag känner smörjelse. I'm being healed. Jag håller på att bli botad. I said, of what? Av vad då? He said, prostate. Han sa prostata. Now I mix prostate. Jag blandade ihop det här med. And prostrate. Ja, okej. Okay. Prostrate. Prostate and prostrate. Okay. Att ligga rak långa så har svårt att ligga. And my wife is staring at me. Och min fru stirrar på mig. Because I didn't know what prostate means. Jag visste inte vad prostata betyder. So I said in front of the whole service. Så jag sa det framför hela församlingen. I said to the man. Jag sa till mannen. Do something you cannot do before. Gör någonting som du inte kunde tidigare. And my wife, och min fru, my wife, she's sitting there going, min fru satt där. Nej. And my kids, och mina my barn, kids are going, och mina only, barn jublar. Only our babas like that. Det är bara pappa som kan göra så. And then my wife's doing this. Och min fru gjorde så här. I said, No, God healed him, okay? Jag sa till henne, Gud and I said, now, sir, where's the pain? Var är smärtan? Is it in the back? He goes, it's right here. I said, everybody eyes closed, nobody looking. And I ran out the door. Jag sa, alla lyft, stänger sina ögon och så sprang jag ut. I left. Jag lämnade byggnaden. I left church. Jag lämnade. That day I left. Jag sprang ut. Yes, I left. Ja, jag lämnade. I left the people, I just went. Jag lämnade dem. You know where I went? Vet du var jag sprang? To Starbucks. I went to Starbucks. And I left churches a few times. Jag har lämnat mötena några gånger. That one is easy. Den där var enkel. If I come to a church, om jag kommer till en församling and it's dead, och den är död.
And I didn't go there because God told me. I went there because I need the money. För och jag åkte inte dit för att Gud sa till mig, men att jag behövde pengar. This is before, okay? This is BC Henry, okay? Det var tidigare Henry. And the people are dead. Och folk sitter där och döda. I tell my wife. Och så säger jag till min fru. I'll meet you in the car. Get to the car. Jag möter dig i bilen. Jag går till bilen. And I tell everybody, lift your hands up high. Jag säger till alla, lyft upp dina händer. Close your eyes. Stäng dina ögon. Sing hallelujah. Hallelujah. And I'm gone. Och så gick jag. I have done that. So if I do that, if I tell you guys, close your eyes, nobody looking around. Om jag säger till er, stäng era ögon. Ingen tittar runt. Now, why I'm sharing this with you is because varför delar jag det här med? I play jokes, and when I travel with my brother, who I love, och när jag reser mycket med min bror, I stopped traveling with him since like 2008. Jag slutade med I would go help him, you know. 2008, och jag hjälper honom med mycket. We came to London. Så kom vi till London en gång. To a Lebanese restaurant. En libanesisk restaurang. There's Lebanese restaurants here, huh? Det är libanesiska restauranger här. Please take me to a Lebanese restaurant. Var snäll och ta mig till en libanesisk. It's so good. Gunnar, you love the food so much, you'll come alive and you'll start dancing like that. Det är så gott att Gunnar, du kommer till att komma vid liv och du kommer börja dansa efter att ha varit där. Anyway, so my brother has all these preachers with him. Min bror har med alla de här predikanterna. Al Hamra in London, beautiful restaurant. It's fantastic, fine restaurant som heter Al Hamra. So my brother Benny says, Henry, get me good Arabic food. Jag vill ha, you know, du måste skaffa like god arabisk. Don't worry about the Americans. Inte bry dig om amerikanerna. Get something that we were, that reminds us of our childhood. Skaffa mig någon mat som påminner oss om barndomen. So I said to the chef, hey. Och jag sa till kocken. What is there that you have that really, really be our kind of food? Vad är det som du har som skulle vara verkligen vår typ av mat? We got a lot of Americans here, you know. Vi har många amerikanare här, vet du. Am I on TV? Är jag på TV nu? No, down. This one down. No, on. Off. Off. No, off, please, just this one. Yeah, off, okay. And all these people who are with us, don't worry about it, Gunnar. All the people with us look like Donald Trump. Yeah, and they're all Americans. So I look at all of them and I go, wow, what are they going to eat? So I said to the chef, what can you give me that is really our food? He says, translate. What's wrong with you? You said you wouldn't. Don't listen to him. Just translate. How are they going to hear? I tried to do what you. No, don't. You got to translate. Don't forget. So sweet. So okay. So I said. Yeah. Benny said, Henry, get me Benny, the best Arabic food. So I went to the chef. I said, Habibi, give me something. Yeah, ge mig någonting. Not American, okay? Something from our culture. Not from vår kultur. So the chef says to me in Arabic. Kocken säger på arabiska. I have the best sheep testicles in London. Jag har de bästa får testiklar i London. I went, oh, amen. Amen, sa jag. So he says, okay. I said, put barbecue sauce. Jag sa, lägg mycket barbecue sauce på den. And he says, don't worry. I said, these are Americans, okay? Inte var orolig. He says, I make it taste like barbecue chicken. Jag får det till att smaka så som barbecue kyckling. I said, okay, bring. Ja, bra, kom med. So he brings the hummus. Så han bringer hummusen. Falafel. Och falafel. All the nice food. All den goda Then maten. Every plate. Och på varje tallrik, for every three people, för alla tre människorna där, three testicles, så får de tre stycken testiklar var. And so Benny says, dear Jesus, thank you for our food. Yes, Benny säger tack för maten. Bless it. Och välsigna det. And he says, Henry, what is that? Och han säger, Henry, vad är det där för något? I said, it's the best chicken in London. Den bästa kycklingen i London. And he goes like that, you know, he och han liksom
petar med. He married a British girl, you know. Han gifte sig med en brittisk tjej. The way we eat at home is like we just grab it with our hand, you know. Så som vi gör hemma, vi bara tar det med våra händer. But my brother Benny, he's become like his wife. And men min bror, han har blivit som sin fru, så han sitter och petar. So he goes, Henry. Han säger, Henry. Such a good chicken. Det var en god kyckling. Everyone enjoy the chicken. This is the best chicken. Alla tyckte om den här. He goes, what kind of chicken? I said, the best Arabic chicken anywhere. Jag sa den bästa. He goes, what's the difference between i hela världen? What's the difference between Arabic chicken and London chicken? Men vad är skillnaden mellan arabisk kyckling och engelsk kyckling? I said, it's not the chicken. Sorry. It's not the chicken. Det är inte kycklingen. It's the part that is the best. Det är en del som är det bästa. And he looks. Och han tittade. Wow, it's so good. Och det var så gott. Is that barbecue? Är det barbecue sauce? Oh, yeah. So they all eat it. De åt det allihopa. All of them. Alla. Except me. Bortsett från mig. So the next on the way back. He goes, på vägen tillbaka. Henry, let's go get some of that chicken. Så säger han igen, Henry, vi måste gå och få tag i mera kyckling. For 6 years. I 6 år. When we go to London. Så när vi åker till London. 6 years. I 6 år. Get some of that chicken. Så säger han, få tag i någon av den här kycklingen. Those Americans were convinced it was chicken. De amerikanerna var övertygade om att det var kyckling. But I knew. Nej, jag visste. It was sheep testicles. Att det var får testiklar. And the chef knew. Och kocken visste. Because he's the one that made it. För det var han som gjorde dem. So one day. Så en dag. I did not show up. Så kom jag inte. And my brother has all his friends. Och min bror, han gick dit med alla sina vänner. And they eat. Yes. Testicles again. Och de åt testiklar. 6 years. Efter 6 år. Now it's funny. Det var skojigt. But all of them. Alla av dem. That day. Den dagen. Would have diarrhea. Fick diarré. Except me. Bortsett från mig. And they all wondered. Och så alla undrade. Henry. Is your stomach okay? Är din mage okej? So my stomach is great. Min mage är okej. Because you know it's been. Oh, det bubblar. I said, really? Är det sant? Because yes, everybody's like. We must eat something. Igår bubblade hos alla. Vi måste ha ätit något konstigt. I'm sorry, my stomach is okay. Min mage är okej. So I'm in Vancouver now. Så jag är i Vancouver då. I'm sleeping. Och jag sover. And he calls me. Och så ringer han mig. 3 a.m. Klockan 3 på natten. Wakes me up. Och väcker mig. Henry, wake up. Nu får du vakna. I said, yeah. Ja. Yeah, Benny, what's wrong? Vad är det? He goes, chicken, huh? Kyckling, va? I said, what? What's wrong? Vad är fel? He goes, Henry, the chef said it's testicles. Kocken säger att vi har ätit testiklar. Henry. Hello. Hallå. I hung up. Jag la på telefonen. He actually believed. Han verkligen trodde. No, I don't believe it. Nej, jag tror inte på det. It's chicken. Ja, jag tror att det är kyckling. But it was testicles. Men det var testiklar. But he believed. Men han trodde. It's chicken. Det är kyckling. With that in mind. Med det i tankarna. The Holy Spirit spoke to me. Så talade den helige ande till mig. This is the condition of the church. Det här är situationen till församlingarna. They eat food not knowing what they're eating. De äter mat och inte vet vad de äter. And because they're eating food that they don't know from God. Och de på grund av att de äter mat som de inte vet kommer från Gud. They don't change. Så blir det ingen förändring. How many want God to change you? Wave your hand. Hur många vill att Gud ska förändra ditt liv? If you eat the wrong word, om du äter fel ord, and you change it,
Och du förändrar det. And you add sugar. Och du lägger till socker. And you make it ice cream. Och du gör det som en glass. You'll die. Så kommer du till att dö. And today we have a lot of chocolate. Idag så har vi mycket choklad. It looks like chocolate. Det ser ut som choklad. But it's X-lax. Sorry. Never mind. Det är någonting som man inte ska ha. They think they're eating God's word. De tror att de äter Guds ord. But it's not changing anyone. Men det förändrar ingenting. Now the past few years, för de senaste åren, my wife had a brain tumor. Så hade min fru en tumör. My wife, min fru, had a brain tumor. Hade en hjärntumör. And for the 3 years, och genom de här 3 åren, the only thing I did, det enda jag gjorde, is read my Bible. Var att jag läste min bibel. And worship. Och tillbad. I stopped traveling. Jag slutade resa. I stopped preaching. Slutade predika. And just went God's word. Och gick bara in i ordet. I began to find out. Jag började upptäcka. Just from my Bible. Just från bibeln. Some of the things I preached. Att några av de sakerna som jag har was given to me by a man. Var gett till mig av människor. But not God. Men inte från Gud. I want God to give me his word. Jag vill att Gud ska ge mig sitt ord. Lift your hands up high. I want God's word. Jag vill ha Guds ord. Not man's word. Inte människors ord. I don't want man. Jag vill inte ha människor. To tamper with God's word. Att ändra vad Guds ord säger. Just like if you tamper with food. Det är precis som om du visste fixa. What seemed to be food, Pastor Linda. Visst du fixar någonting med maten, det som ser ut att vara mat. You can have food poisoning. Kan du bli matförgiftad av? How many understand? Hur många förstår det? How many want God's food to heal you, not to poison you? Hur många vill att Guds ord ska hela dig och inte förgifta dig? The same as God's word. På samma sätt är det med Guds ordet. Now, why I'm sharing this with you? Varför delar jag det här med dig? Because this story, it's a joke. För den här berättelsen är. But God took a joke. Skoj. And reveal something to me. Ja, så Gud visade igenom det här att han uppenbarade någonting. Every day. Så varje dag. I read the word. Så läser jag ordet. I actually have a date. Ja, jag har faktiskt en datum i Bibeln. Because this morning. För den här morgonen. I finished the word. Så läste jag det ordet. Not just to preach it. Inte för att predika det. It's easy to preach it. Det är enkelt att predika det. But it's, I have to receive it. Jag behöver att ta emot det. How many understand? Hur många förstår det? Preaching it doesn't change me. Och det jag predikar, det förändrar mig inte. Receiving it changes. Men att ta emot det, det förändrar mig. How many understand? Hur många förstår det? So if I take God's word, så om jag tar Guds ordet, and put it inside me, watch. Och tar det inom mig, put it in me. Tar det inombords, every day. Varje dag, then I will, så kommer jag walk, vandra in his word. I hans ord. How many understand? Hur många förstår det? How many understand, please? Hur många förstår det? This is your food. Det här är din mat. And you grow. Och du växer av det. You grow. Du växer av det. Now, let me show you something. Låt mig visa dig någonting. Is there a baby here? A little baby? Anybody have a baby? A little baby. Let me get a baby. Is there a baby? Is there a baby in this church? No baby? Oh, inside. Okay. Just keep, yeah, bring me the baby. Hello. Believe me, there's a baby in there. Now, if you have a baby, right? Baby is the time, you know, you have a baby and you feed it baby food. Och du ger bebisen bebis mat. Do you feed a baby chicken? Ger du kyckling till en bebis? Do you feed a baby steak? Eller en stek? What do you feed a baby? Vad ger du till ett barn? En bebis? Liquid. Bara vätska. Correct? Ja, du ger det vätska. Is the baby coming? Come on, hurry, bring the baby. Kom det någon bebis här? Somebody bring the baby. I'm not going to preach until I have a baby. Gunnar, when I need a baby, you know. Bring the baby. No, they're coming. Gunnar, if they're not going to bring a baby, we're going to make a baby, okay? Om de inte kommer med en bebis så får vi göra en bebis. Just bring me a baby. Do you have a baby? Har ni en bebis där ute? Lord, do I have to go out there and get the baby? I'll be right back. Hey,
No talking, just listen. So now I have a baby. Så nu har jag en bebis. Okay. Can I have the baby? Kan jag låna bebisen? Hurry. Give me the baby. Hurry. It's okay. Just carry the baby. Don't worry. Just bring me the baby. Here. Don't worry. Yeah, here we go. Don't worry. Okay. All right. Give me the bottle. Hurry. Okay. So now, can you all hear me out there? Yes, we can. Can you say amen? Yeah, amen. Everybody say amen. Alla säger amen. All right, here we go. Här kommer vi en bebis. Here we go. Oh, Lord. Oh, han är perfect hittar. Baby. Perfect bebis. I just had a baby. Jag har just fått en bebis här. Gunnar. Now, this baby. Den här bebisen. Has to have a bottle. Måste ha en flaska. Don't worry, I won't steal the baby, honey. Lugn, jag kommer inte I've had enough of mine, believe me. Every day, now you notice. Varje dag. He's not crying. Han skriker. Because he doesn't know. För han vet inte. He thinks I'm his mommy. Han tror att jag är hans mamma. He doesn't even know who I am. Han vet inte ens vem jag är. Hello. Now, some people, Christians, they're just like this baby. De är som den här bebisen. But they've been coming to church for 20 years. De har kommit till församlingen i 20 år. And every Sunday, varje söndag, the pastor Linda, så pastor Linda, she has to do this. Så måste pastor Linda göra det här. Huh? And you feed this baby? Huh? You feed the baby, right? Why? Varför matar du bebisen? What do you feed him? Vad ger du honom? Huh? Steak? A what? Breast milk. Bröstmjölk. Are you sure? Yeah. No chicken, huh? Ingen kyckling. So, I think you got what I just said. Jag tror att ni har fått tag i vad jag har sagt. So now, the baby grows up. Men nu växer barnet. Come here. Come on, hurry. Kom. The baby becomes a boy. Och bebisen blir en pojke. This baby grows up to be. Han bebisen växer upp. A boy. Och blir en pojke. And after a boy. Och efter en pojke. Come on. Hurry, you got to do it fast. Du måste göra det snabbt. Här. Baby, hello. Baby, pojke. What's this? Vad är det här? Boy. En pojke. Baby, child. Pojke. Son. En son. So he grows from baby. Han växer upp ifrån att vara en bebis. To child. Till ett barn. Jesus the baby. Child Christ. Son. Och han är son. After son. Efter son. Oh, he becomes a man. Så blir han en man. After a man, efter en man, don't hold my hand with that hand. They'll think we're so now, baby. Nu är det bebis här. Baby, bebis. Grow, så växer. Milk, huh? Milk. Ja. You give him chocolate. Ger du han choklad? Milk. Nej, han får mjölk. Now this one. Den här. Child. Ett barn. Does he have milk? Får han bara mjölk? Huh? Nej. No. Does he have milk? Får han bara mjölk? No. Nej. Son, man, son, prophet, priest, och präst, and king, och kung. So now wait, don't clap because I want to eat the lunch. Okay, so baby, translate. Don't forget now, you got to translate. I know you're not listening. Yeah. Baby. I mean, you're listening to me, but you forgot to translate. Yes. Okay, baby. Help me. No, child. Born. Son. Människa.
Profet, präst och kung. Baby. Babys. Child. Barn. Child is tossed through and fro. Barn, they go from church to church. Barn, de bara går från församling till församling. They don't know what they want. De vet inte vad de vill ha. Sons, söner, don't leave their fathers. Lämnar inte sina fäder. Men, människor, they become men of God. Ja, de blir Guds män och kvinnor. And women of God. Amen. And then, prophet, profeter, they speak God's word. De talar Guds ord. Priest, präster, carry the presence of God. Bär Guds närvaro. And kings, och kungar, have authority in the kingdom. Har auktoritet i kungariket. These are the ones that can change Sweden right here. Det här är de som kan förändra världen. How many borta. Understand? So now, så nu, thank you for the baby. Tack så mycket för lånet av bebisen. Okay, don't go, no way, no clapping. Okay, now. Nu. Thank you so much for baby. Okay, so now. Så nu. Just 2 minutes, okay? Don't get mad, okay? Inte bli arg nu. Come here. Oh, come here. Come here, baby. Come here. You guys can go. All of you go. It's okay. You can go now. Oh, baby, come here. Come here, habibi. Give me the bottle. Where's the bottle? I just had the bottle. Come here, honey. Come here, sweetie. Sit right here. Translate, please. Yeah. This is church today. Det här är så som församlingarna fungerar idag. I go like this. Aren't you tired of it? Yeah, tired. Now, are you, I'm just asking. Are you tired of wiping adults? Är du inte trött av att torka vuxna? Sorry. You know what's good? You didn't have anything in there. Det var i alla fall fint att det inte kom någonting på. Now, why did I do this? Varför gjorde jag det här? Because how many want to grow up? Hur många vill växa upp? Come on, lift your hands up. Lyft upp dina händer. The church today. Församlingarna idag. The people come in. Som kommer in. And we got lollipop preachers. Vi har mycket lollipop predikanter. Glass predikanter. Slickepinne. Then we have sugar. Och så har vi sockerpredikanter. Sweets. Som ger godis. And the people go high. Och folk blir höga. And they drop. Och så går de låga ganska snart. God's food. Guds mat. Will make you strong in His word. Vi gör dig stark i hans ord. How many understand? Say amen. Hur många förstår vad jag säger? The question is, how old are you spiritually? Hur gammal är du andligen? It all depends. Det beror allt på. On the capacity that you can receive. Om på den kapaciteten du har till att ta emot. Last night, för igår, I cannot share this. Så kan jag inte dela det här. The capacity wasn't here. För kapaciteten fanns inte här då. But today, men idag, I want to make the best piece of meat you'll chew on it for months. Så vill jag göra den bästa biffen. Now, my sound man. Sound man. Som du kan tugga på i månader. Okay, please just do what I tell you. Put it up. Thank you. Thank you for being so nice. You look very nice to me. Sound man never liked me. But you like me, right? No, he doesn't. Even my own sound guy. They don't like to be told what to do. Sound man, don't tell them what to do. That's why I keep firing them. They just keep going around.
Don't translate that. No. God's word. Guds ordet. 2 Kings 4. I andra konungaboken, det fjärde kapitel. Verse 8. I vers 8. If you can put it up, please. Do you have it? Can you put it up on the screen? I'm not sure if you can. We don't usually do that. No. You want me to read it? Okay, read it. You have English too? Yeah, I... Okay, do it. You do it in Swedish. Yes. And I'll do it in English, okay? Mm. So you go to 2 Kings 4, everyone there. And I want you to read in Swedish, verse 8. 8. En dag kom Elisa över till Sunem. Där bodde en rik kvinna som övertalade honom att äta hos sig. Så ofta han sedan kom förbi tog han in där och åt. There was... Can you do it in English or no? I'll read it. Yeah, pastor, can you help me? Perfect. If you do it in English, okay, then he'll do it in Swedish and I don't have to worry about it. Verse number 8. So go ahead. 8:2. Chapter 4, 2 Kings, verse 8. Yeah. Okay? Everybody look at the Bible, please. Look at your Bible. This is what the word of the Lord. The Bible says, one day Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there who urged him to stay for a meal. So whenever he came by, he stopped there to eat. She said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God. Wow. Let's make a small room on the floor and put it in a bed and a table, a chair and a lamp for him. Then he can stay there wherever he comes to us. One day when Elisha came, he went up to his room and lay down there. He said to his servant Gehazi, call the Shunammite. So he called her and she stood before him. Elisha said to him, tell her you have gone to all this trouble for us. Now what can be done for you? Okay, now watch. Go back to this. In Swedish, okay, it says in verse 8, one day, en dag, Elisha went to a town över till Sunem, till en stad of the Shunamite woman, wealthy woman, där det var en rik kvinna, and who lived there, som bodde där, and she urged him, och hon övertalade honom, or she pursued him, alltså fick övertala dem eller fick honom till att. Original language says på originalspråket she pulled him. Det står att hon drog honom. She constrained him. Hon alltså nästan tvingade honom. Constrain, alltså I don't know in Swedish, but tvinga. Constrain, listen, constrain mean she held him tight. Alltså det betyder alltså att hon hållt hårt tag i honom. She sen så säger Bibeln, constrained him or persuaded him att övertalade honom, or maybe strongly, and you can write this down, strongly received him, och starkt tog emot honom. It says, det säger att, but the woman, den kvinnan, she urged him to come to her home for a meal. Alltså hon övertalade eller liksom drog på honom till att komma till sitt hus för att äta ett måltid. After that, efter det säger Bibeln, whenever he was passing by, varje gång han reste förbi way, där, he would stop there, så stannade han där to have something to eat, för att få sig någonting att äta. Now, look up here, please. Titta nu upp här. This woman, den här kvinnan, when she heard Elisha is coming. När hon hörde om att Elisa skulle komma. The Bible says, så står det i Bibeln här. In the original she baked bread. Så på originalspråket så står det att hon bakade bröd. She made bread. Hon bakade bröd. Bread, bröd speaks of life. Talar om liv. Bread, Jesus said, I am the bread. Jesus säger att jag är livets bröd. Of life. Livets bröd. What you're doing now? Det du gör nu? You're eating Jesus. Du äter Jesus.
You're eating his life. Du äter av hans liv. How many understand? Hur många förstår vad jag säger? How many want to grow in Christ? Hur många vill växa i Kristus? If my word, om mitt ord, abide in you, förblir i er. If you abide in me, om du förblir i mig, and my word, och mitt ord, abide in you, förblir i er. Whatsoever you will, vad helst som du, it shall be done. Ber om kommer till att bli. What's the secret? I'm sorry, you have to. Vad är hemligheten? His word, hans ord, Jesus, me, och jag, him, han, in me, i mig. And I, jag, in him, i honom. Yes. So him, han, in me, i mig, and I in him, och jag i honom, make us one, gör oss ett. Amen. So now, så nu, Paul said, så säger Paulus, Christ in me, i mig, Christ in me. How? Hur då? His word, genom hans ord. And then I, och jag, will be in him, är i honom. Because when you have the word in you, för när du har ordet i dig, then you walk in him, så vandrar du i honom. How many understand? Hur många förstår vad jag säger? But as long as there's no word in you, men så länge som det inte finns något ord i dig, you're separated, så är ni skilda. So now Jesus, så nu är Jesus, Christ, Kristus, the Son of God, Guds son, and the Son of Man, och människosonen. This is Jesus human. Det är Jesus som människa. And this is Jesus God. Som Gud. God, Gud, becomes Jesus human. Och blir människa. So I can receive God. Så jag kan få Gud. So I can become like God. Som Gud. So he sends his word. Så han sänder sitt ord. Sound man, up. Ljud kille. Don't put it down anymore. So here, if I partake his word, och om jag tar del av hans ord, I become like God. Så blir jag som Gud. If I partake man, om jag bara tar emot från människor, I'm only a man. Så blir jag bara människa. How many understand? Hur många förstår? But God, Gud, man, och människa. When Jesus died, när Jesus dog, he died, give me his hand. Don't worry. Yeah? Stretch it out. Yeah. He died, Son of God and Son of Man. You know who died? First Adam, last Adam. So now, så nu, he died, så dog han. And when he died, och när han dog, I died. Så dog jag också. And when he raised, och när han stod upp igen, I raised with him. Så stod jag upp tillsammans med honom. How many understand? Say amen. Hur många av er förstår det här? So now, så nu, this, the woman, stay with me please. I love you. Thank you. Don't go to Nairobi. Inte åkt till Nairobi. So now, så nu, the prophet Elijah, profeten Elisa, she wasn't sure if he's coming. Hon var inte säker på om han skulle komma. So first thing she did, det första hon gjorde, she prepared. Hon förberedde sig. What did she do? Vad var det hon gjorde? Help me everybody, come on. Hello, are you all here? Ni måste hjälpa till här. Gucci. You want to grow? How many want to grow? Vill, say vill amen. Växa? Hur många vill thank växa? God. So now, så nu, she baked, she prepared bread, the word of God. Hon bakade ett bröd, Guds ord, for the man of God. För Guds mannen. This is prophet, a woman,
prepared bread. Det där profeten, en kvinna, first she prepared bread. But he came by. När han första gången som när han kom förbi, smelling the bread. Så luktar han brödet. How many like the smell of God's word? Hur många tycker om doften av Guds ordet? How many can smell the word? Hur många word kan of God? Känna Guds ordets so, doft? And then the Bible says, och sen så står det, she prepared, att hon förberedde sig, and then keep going, yes. Then pursued him. Sen så jagade hon efter honom. Are you all still there? Är ni där fortfarande? How many love God's word? Hur många älskar Guds ordet? And so she pursued, så or hon jagade she efter. Constrained, sorry. Eller hon, I was a little rough on you. Okay. Hon I can't tvingade. Do it to him. No, take him. He calls it abuse. I've been abusing him. Take him. Sorry. So now she prepared. Så nu förberedde hon sig. And she pursued. Och hon jagade efter honom. Then she perceived. Och sen så. Come on. This is a man of sen God. Så såg hon. Yes. When you don't have the word. När du inte har ordet. You never see the man of God. Så ser du aldrig Guds mannen. You just see yourself. Du ser bara dig själv. So now, så nu, she perceived. Så såg hon. She prepared. Hon förberedde sig. She pursued. Och jagade efter. Yes. You're coming to my house. Du får komma till mitt hus. Volume. That's what you did. Det var det som du gjorde. When you called me and you said, när du ringde till mig och sa, hello, pastor. Hey, pastor. Can you please come to Sweden? Kan du vara så snäll och komma till Sverige? I almost said, mm-mm. Jag sa nästan, I'm in Indonesia. Jag är ju i Indonesien. I was in Indonesia. Jag var i Indonesien då. And I go to Indonesia every few months. Och jag åker ut varje månad. And they do what I tell them. Och de gör som jag säger. So you persuaded me. Du övertalade mig. And I told you. Och jag sa till dig. I'm not the same guy. Jag är inte samma kille. I don't want to talk about money. Jag vill inte tala om pengar. I want to talk about the presence of God. Jag vill tala om Guds närvaro. So it's the truth. Det är sanningen. I actually can't handle listening anymore to preachers talk about money. Jag kan inte hantera längre att folk predikanter talar om pengar. Money, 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 money. Pengar, pengar, pengar. I don't really go. I don't listen to anybody anymore. Jag lyssnar inte till någon längre. Tell you the truth, honestly, I don't watch Christian television anymore. Jag tittar inte på kristen TV längre. They only pick the scripture they like about money. And they use that this verse 8. Det enda bibelställen som man gillar är de skriften som handlar om pengar. I did that too. Jag gjorde det också. Many years ago, but now för många år sedan. No more chicken. Ingen mera kyckling. So, always the spirit of Elisha. Alltid är Elisas ande is the anointing. Är smörjelsen. And the bread. Och brödet is the word of God. Är Guds ordet. When the anointing comes by, så när smörjelsen kommer förbi, it always brings the word out. Så kommer det alltid fram. And then she persuaded, she concealed, she
she pulled him. Hon drog på honom, hon övertalade honom. Perceived. Sen så såg hon. Baked. Hon bakade. Constrained. Och persuaded. Övertalade. And then she perceived. Och sen så såg hon. This is a man of God. Det här är en Guds man. Then she prepared. Och sen så gjorde hon sig redo. And let me show you what she did. Och låt mig visa vad hon gjorde. Listen what happened. Det här var det som hände. Look what it says. Titta vad som står. We're almost finished here. Vi är nästan färdiga här. And she said, då sade hon to her husband, till sin man, I am sure this is who stops in from time to time is a holy man of God. Jag har förstått att han som kommer här är en helig Guds man. Let's build. Låt oss bygga. A room. Ett rum. Now look up here, please. Titta upp här. The word. Ordet. Hunger for. Hunger efter ordet. Constrained it. Alltså att man tog emot det. She perceived it. Hon såg det. How many want to perceive this is the word of God? Hur många vill se att det här är Guds ord? Not the word of man. Inte Guds, inte människors ord. God's word. Lift your hands up high. Ord? I don't want to hear what men. Jag vill inte höra vad människor say God säger said. Att Gud säger. I'm tired of hearing jag men trött på det. And women say God said. Jag är trött på att höra att människor bara säger att Gud har sagt. They talk too much. De pratar för mycket. My wife talks a lot, you know, that's not God. Min fru talar, I love my wife, but she likes to talk. God doesn't talk as much as my wife. Gud talar inte så mycket som min fru. Sorry ladies, I know you're Swedish, but my wife likes to talk. Men min fru hon gillar att prata. She talks sometimes in my sleep and I'm sleeping. Hon pratar av och till med mig när jag sover. This ear I don't have. I can't hear that well. Gunnar, can you hear clear? Kan du höra klart? Which ear is you have a bad ear? Har du ett dåligt öra? Which one? Both? Yeah, me too. This is worse. Oh my God. Det här är det värsta. My wife sleeps on this side. Min fru hon sover på den här sidan. Look, I've been married 40 years. Jag har varit gift okay? 40 år. And I'm in love with my wife. Jag är förälskad i min fru. And by the way, my wife got healed of the brain tumor. Min fru, hon blev helad av den här. Somebody shout hallelujah. And you know what healed her? Vet du vad som helade henne? The presence of God. Det var Guds närvaro. Not me. Det var inte jag. Presence of the Lord. Det var Guds närvaro. So, let's keep going. So she prepared a room, Pastor Linda. Så hon gjorde i ordning ett rum. What was that? Vad var det för någonting? Word. Det var ordet. Persuaded. Och jagade efter det. Help me everybody, come on. Hjälp mig nu. Perceived. Och såg det. And prepared. Och förberedde det. And what was the room? Vad var rummet? The presence of God. Det var Guds närvaro. I call it the place. Jag kallar det platsen. How many understand? Hur många förstår det? You know, this morning I woke up. Den här morgonen så vaknade jag upp. I turned my worship on. Jag satte på min I ordered my coffee. Och beställde kaffet. I get my Bible. Och jag fick fram min bibel. And I feel the presence of God. Och jag upplevde bara Guds närvaro. Why? My hotel room. Mitt hotellrum. I made it. Jag gjorde det. Into God's room. Jag gjorde det till Guds rum där. The presence of God. Guds närvaro. Cleanses it. Rensade det. And makes it His sanctuary. Och gör det till hans heliga plats. How many understand? Hur många förstår det? So every place I go. Så varje plats som jag går. I prepare a room. Så gör jag i ordning ett rum. In the highest place of my house. På den högsta platsen i mitt hus. What does that mean? Vad betyder det? Why upper chamber? Varför den övre salen? It's the most important place in your life. Det är den viktigaste platsen i ditt liv. Lift your hands up high, please. Lyft upp dina händer högt. The presence of God. Guds närvaro. Will change anybody. Vill förändra varje person. Including me. Till och med mig. When I was on drugs. När jag gick på droger. And I was involved with bad crime. Och jag är involverad i olika kriminella saker. Everybody thought nobody can help me. Så trodde ingen att det fanns hjälp för mig.
But the presence of God, men Guds närvaro, didn't help me. Hjälpte mig. It changed me. Det hjälpte mig inte bara, men det förändrade mig. It took me from darkness. Det tog mig från mörkret to light. In i ljuset. Can you come here? So now. Så nu. A place. Så har vi en plats. So lift your hands up high with me, please. Lyft upp dina händer högt upp med mig. First. She prepared the word. Så förberedde hon ett. Second. Ett bröd. She persuaded. Hon övertalade. Third. Tredje. She perceived. Så tog hon emot eller så. Four. Och det fjärde. She prepared for his presence. Och förberedde ett rum för. Then she did something amazing. Och sen look, så gjorde hon. Look everyone over here, please. Titta här på mig. Put your hand up. She got a table. Hon fick ett bord. First, forgive me. A bed. Först en säng. Everyone go like this. Room. Ett rum. Bed. En säng. Table. Ett bord. Lamp. Och en lampa. Light. Och ljus. Light. Ljus. And stool. Och en stol. Everybody go like this so you remember. Come on. Room. Ett rum. Bed. En säng. Table. Ett bord. Lamp. En lampa. And what? Stool. Chair. Stool. And chair and stool. Let's do it again. Come on. It's good. Place. Ett plats. Ett rum. Bed. En säng. Table. Ett bord. Lamp. En lampa. And stool. Och en stol. Watch. The presence of God, pastor. Guds närvaro, pastor. With the table. Med bordet. Speaks of fellowship communion. Talar om gemensam vi har i nattvarden. You got to say it perfect. The presence of God. Guds närvaro. Is the room. Är rummet. The bed. Sängen. Is a place of rest. Är en plats där du vilar. Trust. Där du litar. Faith. Där du har tro. Because the presence of God. För Guds närvaro. Produces. Producerar. Trusting God. Att du litar på Gud. How many understand? Hur många förstår det? So the bed. Sängen. Is trust. Är att lita på. The table. Bordet. Is communion. Är gemenskapen som vi har really? I nattvarden. Intimacy. Alltså intimiteten. How many want to have intimacy with God? Hur många vill ha intimitet med Gud? That's the intimacy. Det är intimiteten. I lost the intimacy a few years ago. Jag tappade den här intimiteten för några år sedan. I was so busy. Jag var så upptagen. The intimacy was lost. Att jag tappade den intimiteten. I was so busy ministry. Jag var så upptagen i tjänsten. That I lost the intimacy with Jesus. Att jag tappade den här intimiteten med Jesus. My intimacy with my wife. Min intimiteten med min fru. Was also lost. Tappade också. And we almost got divorced. Och vi blev nästan skilda. She didn't like me. Hon tyckte inte om mig. And I didn't like her. Och jag tyckte inte om henne. Her brain tumor created a different personality. Hennes hjärntumör skapade en helt ny personlighet i henne. And it's the truth. Och det är sanningen. I'm not ashamed. Jag skäms inte över att säga det. This close. Det var så här nära. What kept us? Men det som håller oss tillsammans. Is the covenant. Och förbundet. I couldn't break it. Jag kunde inte bryta det. And when God healed us, och när Gud helade oss, through His presence, genom sin närvaro, we fell in love with Him. Så blev vi förälskade i honom, and we fell in love with each other. Och vi blev förälskade i varandra igen. And now, och nu, every night, varje kväll, it's the truth. Det är sanningen. Don't misunderstand. Förstås inte. She'll be sleeping. Hon sover. And I'll be crying sometimes. Och jag gråter några gånger. And I tell her all my. I love this girl so much. Jag älskar den här flickan. And I say, Lord, Herre, don't let her go home first. Inte låt henne flytta hem först. Take me home first. Ta mig hem först.
So I can't live without her. För jag kan inte leva utan henne. And in the morning, och på morgonen, she says, I heard you last night. Jag hörde dig igår kväll. I said, I just changed my mind. Men då säger jag, nej, jag har ändrat mig. But really? Men verkligen. I didn't want to come without my wife. Jag vill inte komma någonstans. I FaceTime her. Jag pratar med henne på Facebook. Every hour. Varje timme. And she says to me. Och hon säger till mig. Is it you again? Är det dig igen? Because aren't you busy? Är du inte upptagen? I said, yeah, I just want to see you. Jag vill bara se dig. She goes, oh honey, come on. Och kom igen nu. Just don't worry. Var inte orolig. I'm not. Jag är inte what are you doing? Oh, just reading. Vad gör du? Jag läser bara. And she, you know, she's happy. Hon är glad. She said, I'm having fun without you. Jag har det roligt utan dig. She goes, the weather is so beautiful in California. Hon säger att vädret här i Kalifornien är så. How is it in Sweden? Hur är det i Sverige, sa hon. She said, it's sunny here. Det är solen här. How is it there? Hur är det där uppe? I said, oh, it's so sunny and warm. Det är så soligt och varmt. Intimacy. Intimiteten. Comes from the presence of God. Kommer ifrån Guds närvaro. How many want intimacy? Lift your hands up high. Hur många vill ha intimiteten? Yes, Lord. I pray God give it to you. Jag ber om att Gud ska ge den till dig. I pray. Jag ber om det. That my trip to Sweden. Att min resa hit till Sverige. I'll be honest with you. Jag ska vara ärlig med dig. I sacrificed to come. Jag offrade för att komma hit. Yes, I paid my own ticket. Jag betalade min egen biljett. And I told Pastor Linda. Och jag sa till Pastor Linda. And she's been blessing me. To be honest. Hon har välsignat mig. She paid for my hotel. Hon har betalat. And I'm so thankful. Jag är så tacksam för det. She's been taking care of me. Hon har tagit hand om mig. But you know. Vet du? I don't have the money that I used to have. Jag har inte de pengarna som jag brukade ha. So I sacrificed to come. Så jag offrade för att komma hit. And I hope to God. Och jag hoppas till Gud. That you receive. Att du tar emot nu. That the presence of God. Att Guds närvaro. Will give you intimacy with him. Att du ska ge dig intimitet med honom. Not when you get to heaven. Inte när du kommer till himlen. Now, men nu, lift your hands up. Lyft upp dina händer högt nu. The room, Sammy. Rummet, Sammy. The bed to trust. Sängen handlar om att lita på. The upper chamber of the presence of God. Och det här övre rummet är the most important, viktigaste i ditt liv. Trust God, the att bed. Litar på Gud, the sängen. Table, att bordet. The intimacy, fellowship, intimiteten. The light, ljuset, illumination, ljuset. The light, ljuset, is revelation. Är uppenbarelse. How many want God to reveal His word? Hur många vill att Gud ska uppenbara sig för dig? Look over here. Titta över här. How many want? Hur många vill? Your eyes to see the word of God. Att Guds ordet, eller att du ska se vad Guds ordet betyder. And know it's his word. Och veta att det är hans ord. Not man's word. Inte människors ord. God's word. Men Guds ord. Everybody lift your hands up high and lyft say God's word. Händer högt och säg Guds I ord. I don't trust what men think God's word is. Jag litar inte på vad Guds vad människor tror är don't Guds ord. Don't trust what I say. Inte bara lita på vad jag säger. Trust what he says. Kolla och lita på vad Gud säger. And the light is to illuminate God's word. Ljuset är för att uppenbara ordet. Now, Pastor Linda. Pastor Linda. I need two more minutes here, okay? Jag behöver några minuter look, till. Look over here. Titta här. Look over here. Titta look, här. Look. Titta här. I read my Bible this morning. Jag läste min bibel den här morgonen. And to be honest, och så för att vara ärlig med dig. Just give me a few minutes here. Okay. And I was reading. Och jag läste. October 20th. Okay. October 20th is today. And I was reading about oh, I love this.
Listen. Jag läste det här. Now the Holy Spirit tells us. Nu säger den helige ande clearly in the last days. Att på de sista dagarna. Some will turn away from the true faith. Så vill några vända sig bort ifrån den sanna tron. They will follow deceptive spirits and teaching. De vill följa teaching undervisning that come from demons. Som kommer från demoner. In the last days. På de sista dagarna. These people, de här människorna, are hypocrites, är hycklare, and liars, och lögnare, and their conscience is dead. Och deras samvete är dött. Their conscience, deras samvete, is dead. Är dött. And it keeps going and says they will say it, it's wrong. It's this and this and this. Now I kept reading, and then it says, och så står det, teach these things. Lär it says that everyone learn them. Don't let anyone think less of you because you are young. Inte låt någon be an example. Tänka att du mindre om dig för du är ung. Men var ett exempel. All believers in alla troende, in what you say. I vad du säger. In the way you live. I på sättet som du lever. In your love. I din kärlek. In your faith. I din tro. In your purity. In din ren, i now din look renhet. What happened. Titta this morning when I was reading this. Den här morgonen när jag läste det här. I didn't preach this. Så predikade jag inte det här. This was for me. Det här var för mig. So you know what I did. Så vet du vad jag gjorde? This. Det här illuminated my heart. Uppenbarade mitt hjärta. So I said, Lord. Så jag sa till Herren, I'm so sorry. Jag är så ledsen. I want to live a pure life. Jag vill leva ett rent liv. I want to speak good things. Jag vill tala goda saker. I want to show true faith. Jag vill visa sann. Help me to love the Swedish people. Hjälp mig att älska det svenska folket. I love you. And I love you. Jag älskar dig. Anyway. Ändå. But I ask God. Men jag bad Gud. Because this. För det här. Illuminates me. Uppenbarade sig. How many want to walk in God's word? Hur många vill gå vandra i Guds ord? The light. Ljuset. Illumination. Upplyser. And then. Och sen. A stool. Är en stol. What's the stool? Vad är en stol? Authority. Det är auktoritet. How many want to have authority in your life? Hur många vill ha auktoritet i era liv? Authority doesn't mean authority over others. Det betyder inte att du har auktoritet över andra. Authority over your own flesh. Det betyder att du har auktoritet. How many understand? Say amen. Say amen. So let's go back. Så låt oss gå tillbaka. Without boring you. Bread, brödet. Persuaded, att bli övertygad eller övertalad. Perceived, prepared, och förbereda rummet. Did you translate everything? I tried. Okay, come on, let's do it again. Remember, if I give them banana, give them banana. Yeah, I try. I love him. He's your hubby is so good. So, bread. Brödet. Prepared. Okay. Förberett. Give bread. Persuade. Och övertalade. Perceive. Och tog emot. Prepare. Och förberedde. A room. Ett rum. God's presence. Guds närvaro. Bed. Sängen. Trust God. Och lita på Gud. Table. Bordet. Intimacy with God. Intimitet med Gud. Amen. Amen. Light, ljuset, revelation of God's uppenbarelse word, av Guds ordet, and stool, och stolen, authority in the word of God, över oss själva. How many want that? Say amen. Hur många vill ha det? Säg amen. When the Holy Spirit, när den helige ande, of Elisha, som var över Elisa, comes, kommer, that anointing, den smörjelsen. We receive it. Så tar vi emot den.
How many understand? Hur många förstår det? Everyone standing, please. Ska vi stå upp allihopa? Oh, I love this. Lift your hands up high. Lyft upp era händer högt upp. Thank you, Lord. Tack Herre. Thank you, Father. Tack Fader. Yes, Lord. Ja Herre. Thank you, Father. Tack Fader. I just want to praise you. Lift my hands and say, I love you. You are everything to me, and I exalt your holy name. I exalt your holy name. Exalt your holy name. I need the sound man to make this song, this music out loud in the whole sanctuary. I want to hear the keyboards filling this whole room. I want it to fill this whole room, my friend. Don't worry about the old people. I want you to fill this whole room with my sound and everything. I want to hear this org, this piano everywhere in this room. Even more than that, sir. Now lift up your hands. Come on, everybody. Lyft upp era händer allihopa nu. I just want to praise you. Help me sing it. Lift my hands and sing. I love you. You are everything. Sing it, Pastor. I just want to praise you. Lift your hands, come on. Lift my hands and say, I love you. You, Lord, are everything to me, Lord. Forever you will be the Lamb upon the throne, the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee, I gladly bow my knee to worship you, Lord. I worship to worship you, Lord. You will be the Lamb upon the throne. Everyone lift your hands and tell us. The Lamb upon the throne. I gladly bow my knee to worship you. To worship you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Sing hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lift your hands and worship Him. Thank you, Father. I want you all to lift your hand. Just give me a second, please. Lift your hands. Hallelujah. Yeah, now just. Hallelujah. Worship Jesus. Hallelujah. See Him, please. Hallelujah. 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 To forget about yourself. Jag vill att du ska glömma dig själv nu. Lift your hands up high. Lyft upp dina händer högt. Close your eyes. Stäng dina ögon. And I want you to see Jesus. Jag vill att du ska se Jesus. As you worship. När du tillber honom. Halleluja. Don't just sing and worship. God's presence. Guds närvaro. God's presence is here. Guds närvaro är här nu. I want everyone who is sick in body. Jag vill att var och en som är sjuk i sina kroppar. I want you to put your hand right now. Jag vill att du ska lägga din hand just nu. Put your hand where your sickness is. Lägg din hand där du är sjuk. There's a healing presence here. Och det är en helande närvaro här. God is going to heal you. Gud kommer att hela dig. For you are glorious and worthy to be praised, Jesus. You're the Lamb upon the throne, and on to we lift our hearts in praise. Father, Father, I ask you, jag ber dig nu, to heal the people that are sick. Att bota de som är sjuka. Wherever their sickness is. Var helst sjukdomen finns. Your presence heals. I din närvaro helar. Lord, today. Och Herre, idag. I ask you. Så ber jag. Please, Lord, was so snail.
to heal the people. Att hela folket. Let your healing power. Låt din helande kraft. Flow through their body. Flöda genom deras kroppar. And remove the sickness. Och ta bort sjukdomarna. In Jesus' name. I Jesu namn. Father. Fader. I ask you. Jag ber dig. To restore. Att upprätta. Our lives. Våra liv. And today, och idag, I pray for those that don't know you intimately. Så ber jag för dig, de som inte känner dig intimt. Those who don't know you, Jesus. De som inte känner dig, Jesus. I pray today. Jag ber om att idag, that they will know you. Att de ska lära känna dig. And give their hearts to you. Att ge sina hjärtan till dig. Don't let them go home. Inte låt dem gå hem. Without accepting you. Utan today. Att de tar emot dig. Dear Jesus. Jesus. I ask you, jag ber dig, to anoint the people, att smörja folket, but most of all, men mest av allt, let your presence be rich in every life. Låt din närvaro bli så rik i varje liv. And today, och idag, give us a hunger, ge oss en hunger, for your word, efter ditt ord, and for your presence, och för din närvaro. We are asking you, vi ber dig. Give us a hunger och ge oss en hunger and thirst och en törst for your presence efter din närvaro in Jesus name. I Jesu namn. Those that you don't know Jesus, ni som inte känner Jesus ännu, you haven't surrendered your life to him, ni har inte överlämnat ert liv till Jesus ännu, I want you to pray with me. Jag vill att ni ska be med mig. I want to pray with you. Jag vill be med dig. But I'm going to ask all of you, jag vill att alla av er, to pray this prayer with me. Be den här bönen med mig. And with those who want to surrender your life to Jesus. Och med dem som vill överlåta sina liv till Jesus. All of you lift your hands up high. Lyft upp era händer allihopa. And say with me. Och säg med mig. Dear Lord Jesus. Kära Herre Jesus. Kära Herre Jesus. I come to you today. Jag kommer till dig idag. Jag kommer till dig idag. I open up my heart. Jag öppnar mitt hjärta för dig. Jag öppnar mitt hjärta för dig. Lord Jesus. Herre Jesus. Herre Jesus. I believe. Jag tror. You died for me. Att du dog för mig. On the cross. På korset. And Lord, I believe. Och Herre, jag tror. You raised from the dead. Att du stod upp ifrån de döda. And today. Och idag. Today. Idag. I ask you, så ber jag dig, to come into my heart, att komma in i mitt hjärta, live your life, att leva ditt liv, in me, i mig, and I will live for you, och jag vill leva för dig. All of you lift your hands up high, lyft upp alla era händer, and say with me, och säg med mig, I surrender my life, jag överlämnar mitt liv nu, today, idag, to the word of God, till Guds ordet, I surrender my life, jag överlåter mitt liv idag, to the presence of God, till Guds närvaro, I surrender my life, jag överlåter mitt liv idag, to you Jesus, till dig Jesus. I want to have, jag vill ha, a new hunger for you. En ny hunger efter dig. A new hunger for your presence. Efter din närvaro. Don't ever let this hunger go away. Släpp aldrig taget om den här hungern. In Jesus name. I Jesu namn. In Jesus name. I Jesu namn. And today. Och idag. Those that want to be hungry for the presence of God. Ni som vill vara riktigt hungriga efter Guds närvaro. I want you to get out of your seat. Jag vill att ni ska komma ut ur era platser. And get down here. And you tell the Lord, I'm hungry for your presence. Säg till Herren genom det att just come and stand jag är hungrig at the bottom efter here. Din närvaro. Yeah, just come. Bara kom här. Come. Kom why här. I do this? Varför gör jag det här? Is to give you the decision. Därför att ge dig möjligheten att ta beslutet. The Bible says. Bibeln säger. He that is hungry and thirsty. Den som är hungrig och törstig. Let him come. Låt dem komma. Simple. Det är enkelt. Jesus said, let them come. Jesus säger, låt dem komma. Pastor Linda. Pastor Linda. If you can come up here please with me. Vill du komma upp här med mig, Pastor Linda? And Pastor Gunnar. Pastor Gunnar. You and your wife. Du och din fru. Are very special to me. Är väldigt speciella för mig. And why I love Pastor Linda and Pastor Gunnar. Och varför jag älskar dem så mycket. And meeting Mitchell, Pastor Mitchell, man. Pastor Mitchell. You know why? Vet du varför?
She's hungry like I am. Hon är hungrig så som jag är. And to be honest with you, och för att vara ärlig med er, I don't have that many friends. Så har jag inte så många vänner. That are hungry for God. Som är hungrig för Gud. There's people that are hungry for fame. Det är folk som är hungriga efter att bli berömda. Maybe hungry for money. Eller hungrig för efter pengar. There's nothing wrong with that. Det är inget fel med det. There's people are hungry for other things. Det finns folk som är hungriga efter andra saker. And I'm not putting them down. Och jag vill inte tala negativt om dem. I just came to this point in my life. Men jag kom bara till den punkten i mitt liv. I'm hungry for the presence of God. Där jag bara tänker på att jag är hungrig efter Guds närvaro. That's what I'm hungry for. Det är det som jag är hungrig efter. The reason I go to Indonesia. Orsaken för att jag åker till Indonesien. God called me there. Därför att Gud kallade mig dit. It's not easy there. Det är inte enkelt där. The largest Muslim country in the world. Det största muslimska landet i världen. Over there. Över där. If you say something, come up here. Om du säger någonting. Against the religion. Mot religionen där. You get killed. Så tar de livet av dig. It's not like America. Det är inte som i Amerika. If you convert a Muslim, om du får en muslim till omvända sig, they put you in prison. Så sätter de dig i fängelse. One person accuses you. Om en person anklagar dig that you tried to convert them, att du har försökt att omvända dem, the police get you. Så kommer polisen och tar dig, and you go to jail. Och du hamnar i fängelset. I've been going there. Jag har rest dit. The past 2015. Från 2015. Yeah. Just I've been there many, many times. Jag har varit där många, många gånger. From 1984. Från 1984 också. But it was not like 2015. Men det var inte som i 2015. I go alone. Jag reste ensam. By myself. Ensam. Trust God. Och litade på Gud. Don't talk about money. Talade inte om pengar. And I'm telling you the truth. Och jag säger det sanningen. The presence of God. Att Guds närvaro protects everything I do. Beskyddar allt det jag gör. And I've had over 500 services. Och jag har haft mer än 500 möten. And every service. Och i varje möte. The presence of God comes. Så har Guds närvaro kommit. And many thousands of Muslims. Och tusentals muslimer. Give their life to Jesus. Har gett sitt liv till Jesus. Do you know why? Vet du varför? It's not my preaching. Det är inte att min predikan. That draws them to som Jesus. Som drar dem till Jesus. It's not my persuasion. Det är inte min övertygelse som drar dem. And not my looks. Och det är inte hur jag ser ut. The presence of God. Men det är Guds närvaro. It's like a big net. Det är som ett stort nät som kastas ut. And Jesus, och Jesus, with his presence, med sin närvaro, draws every heart. Drar jag varje hjärta. Today, idag, when you give your life to the presence of God, när du ger ditt liv till den här Guds närvaro, look at me, please. Titta på mig nu. Look at me here. Titta på mig här. All your family. All din familj. Hela din familj. You prayed for a long time. So, amen. Put me up. Kan jag få lite högre mic? All your family. Hela er familj. The presence of God on both of you. Guds närvaro. Will draw your family back. All your children. Kommer dra alla era barn tillbaka. And grandchildren. Och era barnbarn. When you come to the presence of God. När ni kommer in i Guds närvaro. All your family. Så kommer hela er familj. Will come to Jesus. Will come to Jesus. Komma till Jesus. How many understand? Hur många förstår? When I came. När jag kom. Listen, when the presence of God came to me, när Guds närvaro kom till mig, became everything to me, och blev allt för mig,
everything came. Så kom allt. My wife got healed. Min fru blev botad. My kids are on fire for God. Och mina barn är my grandkids, mina barnbarn, my grandkids, mina barnbarn, you should see them. Du ska se dem. When they lift their hands up high. När de lyfter sina händer upp och prisar Jesus. And they're worshiping God. Och de tillber Jesus. When my little boy, grandson, min lilla barnbarn, Caleb. When little Henry, I have a Henry. Jag har en liten Henry också. He's 7 years old. Han är 7 år gammal. When Theo, my grandson, och Phil, min barnbarn också. My grandkids, mina barnbarn. This is the truth. Det är sanningen. My daughter sends me a video. Mina dotter skickade mig en video. And all my grandkids, och alla mina barnbarn, are on the floor, ligger på golvet, on their faces, på sina ansikten, fasting and praying, och fastar och ber, and worshiping God, och tillber Gud, because they're believing God, för de tror Gud, to provide, för att försörja dem, for them, för dem, and God provides for och them, och Gud ger dem det de behöver. When you, när du, hunger for the presence, hungrar efter Guds närvaro, everything, så kommer allt, will be fixed, kommer till att bli reparerat. How many understand? Hur många förstår det här? How many understand? Hur många förstår det här? Lift your hands up high. Lyft upp dina händer högt. Before you leave today. Innan du lämnar här idag. Yes, even the nursery. Också ni som är i barnrummet där nere. All of you lift your hands up. Allihopa av er lyfter era händer högt upp. And say with me. Och säg med mig. Lord Jesus. Herre Jesus. I hunger for your presence. Jag hungrar efter din närvaro. And today. Och idag. I make a commitment. Så gör jag en överlåtelse. To seek you. Att söka dig. Like never before. Som aldrig tidigare. To hunger for you. Att hungra för dig. Like never before. Som aldrig tidigare. And I promise. Och jag lovar. I'll serve you. Att jag vill tjäna dig. With all my heart. Med hela mitt hjärta. Not half heart. Inte med halva hjärtat. My whole heart. Med hela hjärtat. And so today. Och så idag. You know my heart. Så känner du mitt hjärta. You know me better than I know myself. Känner mig bättre än jag känner mig. I lift up my hand. Jag lyfter upp mina händer. And I ask you. Och jag ber dig. To take my life again. Att ta mitt liv igen. And give me, och ge mig, my request, mitt önskan. I hunger for your presence. Jag hungrar för din närvaro. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. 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 I said amen. Jag säger amen. Lift your hands up high and say amen. Lyft upp dina händer högt och säg amen. Say it again. Amen. Säg amen. Say it again. Amen. Say it again. Amen. Say it again. Amen. Say amen. Say it again. Amen. Say it again. One more time. Amen. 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 7 times. Amen. 7 gånger amen. And when I say amen 7 times, that means it is done. Då betyder det att nu är det gjort, klart. Amen. Amen. Before you go today, I want to thank Pastor Linda. Innan ni går hem idag så vill jag tacka Pastor Linda. Don't leave yet, wait. Inte and vänta I want to thank Pastor Gunnar. Och jag vill tacka Pastor Gunnar också. For your love. För din kärlek. And I want to thank my friend Turboin here. Min vän. Turbo. You guys, he did the best job. Didn't he do the best job? Wow, wow, wow. What a blessing. And you know what? He made me free. And this couldn't have happened. Han gjorde mig fri. Han gjorde mig fri. Couldn't happen without him. Kunde inte hänt utan honom. And so I want to thank you. Jag vill tacka honom. You're still my friend? Yeah. After all these kisses, you better. Yeah. I bet you your wife doesn't kiss you as much as I did in 2 days. But listen, I want to thank all of you.
And I want to thank my brother Peter. Thank you. Peter också. And thank all the workers and all the alla singers. Ni arbetare som har thank jobbat. You for letting me have Turbine for the last few days. Tack för det. If I was your wife, I would be waiting outside. Om jag hade varit infrusen hade jag väntat utanför. And I would beat up the preacher. Och jag hade bara... No, I'm joking. And I want to thank Sammy and my friend Mario. I mean, just you guys are great for coming. And, you know, from all the way from Finland. It's not far, but you came, you know, to receive from God. And thank the Lord for the last few days. And thank, you know, where is my friend Oscar? Oscar, you know, been a blessing to me. He's been driving me back and forth. Young guy, and I'm so thankful. And I thank even the sound man, my friend. I love you very much. Want me to come and give you a kiss? No. I know you've been. I want to thank everybody because, you know, the people on the camera, God bless you. All the love you guys give me. And to be honest, I couldn't minister if you didn't receive. Jag hade inte kunnat betjäna er om inte ni hade tagit emot. On this Wednesday I go to Riga. Och på den här onsdagen så and only one Riga, night. Really is because he's my friend and he asked. Och till en vän av mig. I don't do this many services anywhere. Jag gör vanligtvis inte så många möten. Except Indonesia. Bortsett från Indonesien. But you know, I feel comfortable. Jag känner mig bekvämlig här. With you. Med er. To share this with you. Ja, att dela det här med er. First of all, I do not take offerings. Jag tar inte offer. In Indonesia. I Indonesien. I cannot talk about money. Jag kan inte tala om pengar. Many times these Muslims. Många gånger så är det de här muslimerna. If you talk about money, om du börjar tala om pengar, they won't believe a thing you say. Så tror de inte på någonting av det du säger. And I get invited by government. Sorry. I get invited by government. Jag blev inbjuden av regeringen. Last week, förra veckan, I was in a place called Betung. Så var jag en plats som heter Betun. There's no hotel. There's only maybe few hotels in Betung. Finns nästan inga hoteller där. And I couldn't talk about money. Jag kunde inte tala om pengar. The people that were in the service were generals and police. Folk som var i mötena var polis och general. And before you go, just give me one second. Hello. Bara en minut innan ni går. 1 minute. Yeah, I'm almost finished. Bara är snart färdig. The hockey game is not over yet. Hockeymatchen är inte över ännu. I just need to ask you one thing. Jag vill bara be dig om en sak. One, sincerely. En sak. To pray for Henry. För be för Henry. How many will try and pray for me? Hur många vill komma ihåg och be för mig? And I'll feel it. Och jag känner det. Because I ask my church people to pray. Jag ber min församling att be för mig. Those Indonesians. Och de är i Indonesien. I have many. Get up at 3 in the morning. Jag har många där nere som kommer upp tidigt på morgonen. So sweet. Och ber för mig. God has really, really, really called me there. Gud har verkligen kallat mig att åka dit. Sometimes I go there for 2 months. Av och till så går jag dit för 2 månader. Or 1 month. Eller en månad. It's not easy. Det är inte enkelt. I tried to take my wife. Jag försöker att ta med min fru dit. You know, Donna is Canadian. Donna, hon är kanadensare. And she's light. Och hon är ljus i huden. And some places. Några platser där. In some of these places. Och några platser. You know, it's dangerous. Så är det farligt. I am brown. Jag är brun. They think I'm Arab. De tror att jag är arab. When they ask me where are you from? Och så när de frågar mig var kommer du ifrån? I don't go Israel. Jag säger inte Israel då. I say Palestine. Jag säger Palestina. And they go, "Oh, wow." Och så säger de, "Oh, wow." If I say I'm from Israel, om jag säger att jag är från Israel, they'll kill me. Så tar de livet av mig. I speak Arabic. Jag talar arabiska. And they love it. Och de älskar det. But the Muslims are coming to Jesus. Men muslimerna kommer till Jesus. Somebody say hallelujah. Någon säger hallelujah. So I can't take offerings. And I'll be honest with you. Jag kan inte ta upp offer. Jag är ärlig med dig. I pay my own ticket, my own expenses. Jag betalar alla mina egna utgifter. You cannot say, can you Muslims give me an offering? You can't. Kan ni muslimer ge mig ett offer? Det går inte. And the Christians are generous. Kristna där är väldigt generösa. But if you ask, men om du ber om det, they'll cut you off. Så fångar de eller klipper de av dig. And today, especially in America, och speciellt i Amerika, very, very, very different. Det är väldigt olikt. So when you gave the last few nights, när ni gav de tidigare kvällarna, really, it's not for Henry. Så är det verkligen inte för Henry.
help me. Men ni hjälper mig. To go to Indonesia. Att åka till Indonesien. How many understand? Hur många förstår det? I don't need more money. Jag behöver inte mera pengar. I don't live high. Jag lever inte högt. You know, I live very simple. Jag lever väldigt enkelt. I've simplified my life. Jag har enklat gjort det mitt enkelt. My wife and I have a simple home. Vi har en enkelt hem. You know, simple car. En enkel bil. We don't need big expenses. Vi behöver inte ha stora utgifter. I don't have any staff anymore. Jag har ingen all the people arbetare längre. That work with me. De jobbar med mig. Are volunteers. På frivillig basis. And so my cost. Så min kost, mina kostnader har blivit väldigt lite. Even coming here. Till och med komma hit. Was easy. Var enkelt. So I don't have to burden you. Jag behöver inte liksom lägga bördor på dig. Talk about money for half an hour. Jag behöver inte prata om pengar. How many are glad we talked about the presence of God? Hur många är glada för att vi har talat om Guds närvaro? And so tonight, today, you know, I'm asking you. Så ber jag dig. And I don't do this. Och jag brukar inte göra det här. I promise you. Men jag gör, but I feel. Men jag upplever det. Comfortable enough. Last night I didn't feel comfortable. Trygg nog. The night before I didn't feel comfortable, and I told you I can't. Kvällen innan. But let the Holy Spirit speak to you. Låt den helige ande tala till dig. Not me suggesting. Inte att jag föreslår någonting. Let the Holy Spirit speak to you. Låt den helige ande tala till dig. If he speaks to you, om han talar till dig, just help. Då bara gör whatever han säger it is. Till dig. If he doesn't speak to you, om han inte säger till någonting, I love you the same. Så älskar jag dig ändå. Amen. Amen. Thank you. Tack så mycket. Tack Jesus. Halleluja. Vi säger så att om vi säger så här att om ni känner att den helige ande leder er nu, så ta ett troslöfte och sen så alltså kan ni swisha in också, så skriver ni bara på swishet, så skriver ni Indonesien, och vill ni ge på troslöfte skriver ni Indonesien, så vet vi att ni har känt Herrens ledning för att vara med och välsigna. Och jag tror att det är viktigt för oss också att få välsigna. Eller vad säger ni? Att få känna att vi är delaktiga. Och vi älskar det här som Herren älskar. Och nu säger jag några korta ord till här. Nu tar ni och skriver om ni vill det här troslöftena. Och swishar. Och vill ni gå till kortapparaten så finns det också där. Men nu ska vi säga så här. Att vi ska bedja för arken också. Att varje avdelning och varje gren i arken ska ha ett sånt här rum för Guds härlighet. Skolan, förskolan ska ha ett rum för Guds härlighet, så de som ännu inte känner Jesus ska bli frälsta. Vi ska ha ett rum i lovsången, ett rum i bibelskolan, ett rum i allt visionsarbete, ett rum i evangelisationsarbete, så Guds härlighet får flöda ut. Att vi tar det här på allvar, att vi ska ha ett rum av Guds härlighet. Och också när vi reser, nu ska vi ju resa till Örebro med syskonen Lars och Ann-Marie ska resa till Örebro. Och jag kommer att vara med på en själavårdskonferens till helgen. Och jag önskar ju att vi ska ha själavård som har med Guds andes närvaro att göra och Guds härlighet. Jag vet inte, är ni kvar Lars och Ann-Marie eller har ni smittit iväg? Har du bett för dem redan? Jättebra. Men vi ber så här att också ekonomiavdelningen ska ha ett rum av härlighet. För har inte ekonomiavdelningen ett rum av härlighet, då blir det knoppigt.